Hallå. Hallå. Okej, jag ska hitta dig vid en liten sten vid vatten i Hollowoods. På denna otroligt... Ja, det är ju en invecklad beskrivning, så att jag borde ju hitta dig. Ja, men där vi grillade igår. Ja, vid en liten sten vid vatten. Ja, typ bara rätt ner för backen. Nu ska jag minnas var vi var. Jag tänker, ja. Hej! Hallå. God morgon, eller god förmiddag säger man kanske. Hej! Okej, här var vi och grillade igår. Och sen är du vid en liten sten vid vatten. Jag ser inte dig. Vänta, jag ser dig. Jag ser dig, hej hej. Kan vi vara i grupp? Åh, det är en sten med uppdrag där. Ja, det var därför jag inte ville springa härifrån. Hej från sjukstugan och krya på dig. Varför hänger inte min chatt med på datorn? Varför är den så dum? Det vet jag inte. Kommer ni börja streama alla uppdateringar? Alltså det beror lite på om det är någon såhär, alltså en såhär jätteliten typ att det kommer nya kläder till globala chatten. Då känns det typ inte jättevärt. Nej, det är mer de här större som kan ta lite tid som är mer värda att streama. Precis. Det har kommit en frisör till Vejler. Va? Oh. Jag tror min hund är frusen för att han har såhär, alltså bäddat ihop sig typ på en filt, alltså så här, dragit ihop filten och lagt sig på den. Det är, alltså det är några minusgrader och det är lite så snö på marken och han var ute vid, så jag bara, du måste kissa innan vi ska streama. Och han bara, jag vill inte. Så nu är han lite sur för jag tvingade ut honom och så nu ska han ligga och sova. Du har inte missat något, för vi började ju för 2 minuter sedan. Ja. Och kommer nya saker till globala chatten? Sa jag det? Jag menade shoppen. Jag vet inte. Ja, det. Va? Nej, jag sa att det inte var så värt att göra en stream av att det hade kommit nya saker till globala chatten. Jaha. Jag menar shoppen. Jag trodde det hade kommit nya saker. Ja. Krya på er alla som är sjuka. Stackare. Så många är sjuka nu. Jag står att du började för 13 timmar sedan. Jag kan tyvärr inte då för vad YouTube håller på för mupperier. Men jag fattar inte det. För mig står det att du började streama för 2 minuter sedan. Ja. Någon har fel. För mig står det att jag började för 2 minuter och 59 sekunder sedan. Och samma sak på OBS, så jag vet inte. Okej, ska vi bara ta uppdraget eller? Det har kommit ett nytt uppdrag. Vänta, vi kan ju läsa nyheten. Eller, nej, inte meddelandehistoria. Det var... Där. Träffa Winna Sunbeam i Hollow Woods och påbörja din resa genom druidlära. Och sen så står det ju... Ah, vad fint. Runestone name. Ljusfallet. Det står ju mer invecklat på nyheterna, men jag tänker vi kan läsa dem sen. Kan ni vänta? Alltså det beror ju lite på. Det är alltid så här, kan ni vänta? Kan vi vänta några sekunder? Ja, kan vi vänta en kvart på att någon ska ta på sig andra kläder och gå till datorn, logga in, göra frukost, ta med sig den? Så nej. Kommer en video när ni köper KVPN? Alltså vi gjorde ju en stream om det. Man hittar den på Jannis kanal om man går under, istället för att bara gå på video så finns det en plik som heter live. Så går du där och så klickar du på den. Den och ligger så dessutom i spellistan för onsdagsuppdateringar. Jättemånga är sjuka nu, typ halva min klass hemma. Nej, men alltså vi börjar lite långsamt med uppdraget för annars så kommer vi få stå och vänta. Ska du eller jag läsa? Det är alltid så här lotteri, antingen får man jättekort text eller jättelång. Sen är det bara, alltså är det bara hoppa in sen om man känner att man vill göra uppdragen tillsammans med oss. Det bara komma sprängande. Den där ser intressant ut. Jag borde kolla in den. Yes. Undersök den gåtfulla runstenen i Hollow Woods. Yes. Wow. Är det den här? Okej, den lilla där. Oj. Wow. Det är som att runstenen vaknade till liv. Men vänta, jag har fortfarande en... Ah, okej. Okay. Åh!
Säger hon det, eller är det du som håller på nu? Åh, Runner, hej. Hej, din olevlade stackare. Va? Jag har inte levlat min Runner. Nej, men Olivia! Ska jag prata med Runner? Mm. Ser du mig? Jag ser ingen. Jag är ensam. Nej, jag tror vi är ensamma på Jobbik okay. just nu. Yes, min dröm. Runspringaren för sin nos nära ditt ansikte och blåser ut lite luft. Hon säger hej och ber dig följa efter henne. Jag trodde det var en han. Ja. Eller nej, jag har gjort min till en han. Jag har gjort mig till en han också. Vi är i Hollywoods, ja. Även om hästen inte är där på munnen är det som du kan höra hennes tankar. Du har vad som krävs. Kom, vi måste fortsätta framåt. Okej. Hej. Oj, hej då. Alltså, du är så söt. Du följer efter henne. Får sån julkänsla när ni lajvar och det snöar ute. Det snöade lite här innan. Så att det blev så här lite vitt på marken. Men sen slutade det. Så jag blev lite så här, jag bara, nej mer. Jag har inte fått någon snö idag. Men jag fick så här upp på klart bara. Det kan komma snö idag. Jag har inte låst upp så jag kan få druidträning. Kan jag fortfarande göra uppdraget? Jag vet inte om det stod några krav på hemsidan. Jag reflekterar inte över det i alla fall. Kolla lite snabbt. Just det, basaren är här också. Ja, den ska vi titta på sen. Det står ingenting om vad man behöver. Nej, ja, jag vet. Alltså du får helt enkelt testa för jag har ingen aning. Jag är ju liksom i fas med alla uppdragen så det är jättesvårt att säga vad som går och inte. Ska vara biodejt med min bästis sen ikväll. Gud vad mysigt. Och nu ska vi också gå på biodejt. Jag vet inte ens vilka filmer som går. Vad ska ni se för någonting? Glömde att det var onsdag så trodde du skulle ha levelingstream. Nej, nu är det uppdateringsdags. Det är typ det bästa när man så här är typ på något vis glömt att det är onsdag. Och så bara, åh just det. Du trodde ju det skulle vara onsdag i tisdags. Ja, jag frågade Olivia i måndags. Så jag bara, ska vi streama imorgon? Hon bara, va? Den nya Hunger Games. Har det kommit en ny? Mm. Har du missat det? Ja. Oj. Du, vi har... Alltså hon är så söt. Vill du läsa eller ska jag läsa? Mm, du kan få läsa. Mm. Välkommen till Woods. Har du varit här förut? Mm. Har vi det? Mm. Mm. Ja, man fick 200 XP. What? Nice. Jag heter Winna Sunbeam och det här är mitt lilla hörn av Jorvik. Kan du bara liksom så här spill det till? Är du släkt med Elisabeth? Eller har ni bara samma namn? Alltså hur mycket XP ska vi få egentligen? Mycket. Och du heter? Hailey. Jag känner igen ditt efternamn. Det är jag tänker ta det. Just det, för länge sedan hjälpte jag en liten flicka att finna sig till rätta i en märklig by. Man kan säga att jag tog henne under mina vingar och när hon skapade en ny identitet åt sig själv så tog hon mitt namn. Eftersom du inte berättar vad du heter blir jag tvungen att ge dig ett namn. Hur? Nu ska vi se. Ja, nu vet jag. Jag ska kalla dig Myran. Och du, Myran, vi har mycket att prata om. En liten polle berättade för mig att runstenen vaknade till liv när du interagerade med den. Mycket intressant. Du har redan sett att det är något med Ola Woods, något magiskt. Vildelbyn är hemåt i dins beskyddare, en uråldrig sammanslutning av druider och andra som alltså den här ekorren får vara tyst! Jag läser här. Som ägnar sig åt att förvalta gudinnan i dins arv. Alltså den håller på och så här körpar. Vad säger man ens att de gör? Tyst! Berätta mer. Jag vill veta mer. Alla Idins beskyddare är inte druider och alla druider är inte heller med i Idins beskyddare. Jag fokuserar helst på att sköta om skogen och det är där jag känner starkast koppling till Idin. Andra kanske väljer att kämpa för det goda, förena den legendariska ödesrytarna och hålla mörkret i schack.
Oavsett vad en druid väljer att fokusera på är det en sak som är säker. Hollowoods är vår magiska lekplats. Så hon var typ Elisabeths mentor då? Ja, I guess. Alltid trevligt att lyssna på er livestream när man jobbar på en ridskola. Ja. Mysigt. Vänta, jag hamnade i... grattis till upplämningen. Nu ska vi se. Jag tror nog att vårt nästa samtalsämne kräver en liten promenad i omgivningarna. Det här är varför vi försökte streama tidigt. Alltså, klockan är 20 över 11 och det är ändå ganska mycket folk. Det här är ju liksom, det här är ju lugnt. Men det är ju när det blir typ kaos. Sen vid typ klockan 4, 5, 6 när fler kommer hem från skola, jobb, alltså så här. Då blir det sånt kaos. Kom med mig. Är du redo att lära dig mer om druidlärans olika vägar? Alltså ja. Jag hoppas att hon bor i det där lilla huset, den lilla stugan som är där borta vid kvarnen. Eller där vid hjulet. Du vet, vattenhjulet. Vad heter det? Det ja, men hon kanske bor här i Vildil. Nej, det finns inget hus ledigt här. Det är Elisabeths hus och det är Avalons hus. Hon får bo i den lilla stugan. För det passar jättebra att bo där för henne. Det är studiedag idag, så det är perfekt att kolla på er. Skönt att vara hemma. Okej. Rid bredvid Winna och lär dig mer om druidläran. Okej. Alltså jag älskar att de ändå har kommit så långt i questen att de... man kan klicka på dem här nu. Nej, men att man faktiskt kan gå med en karaktär nu i en normal takt. Alltså det här är... Alltså alltid så här, escort-quest är alltid jobbiga. Men förut så har det ju varit typ att de... Alltså de bara rusar iväg och sen får man rida i kapp. Eller så får man springa och så får man vänta på dem typ. Nu går hon ändå i hyfsat samma takt som vi går i. Lite långsammare kanske. Alltså jag tycker hon är så söt. Hon är jättesöt. Druider intresserar sig främst för tre olika studievägar. Det är Terras väg, runologins väg och fantasins väg. Terras väg rör allt som har med jorden att göra, som trädgårdsskötsel, studier av vilda växter, brygga olika elixir och att vara ett med naturen. Gaia kommer att guida dig på denna väg. Är det här Gaia då? Ja. Okej. Okay. Okej. Okay. Hur många djur har du hemma hos dig nu? Jag har 2 katter, en hund, 2 ponnier, 4 hönor och 2 tuppar. Eller vänta, jo, 4 hönor. Jag var tvungen att tänka. Runstenar är uråldriga konstruktioner som finns utspridda över hela ön. Men deras magi är som starkast i Hollowoods. Det är vår plikt som druider att studera dem och tyda deras uråldriga hemligheter. Jag har kommit på att jag måste flytta min mick. För att jag sitter ju och lutar mig mot skärmen. För jag sitter och läser på mina skärmar så har jag micken på andra sidan. Jag måste flytta den till andra sidan. Jag har bara glömt bort det. Hur som helst. Jade kommer guida dig på denna väg. Det är därför mitt ljud blir lite så här wish wish. Wish wish. Man kan titta i butikerna här. Vadå ponnysar faktiskt? Vi tittar i dem sen, Olivia. Sluta tjuvkika. Nej. Har du tittat? Nej. Du tittar om du vill. Heter du Janne i verkligheten? Ja, det gör. Och sist, men verkligen inte minst, har vi fantasins väg. Precis som namnet antyder handlar det om att ha kul och låta din nyfikenhet leda till nya upptäckter. Range? Alltså jag vill ju bara säga ranch. ponnisar låter gulligare än ponnir. Ja, det gör det. Range kommer att guida dig på denna väg. Men vi druider är inte de enda som experimenterar med magi här. Nej, för det finns magiska hästar som dras till surrandet av mystisk energi i luften. Det är sällan man ser några magiska hästar numera. Men om du tillbringar din tid i skogen så kanske de återvänder igen. Alltså helst inte. Nej. De kan hålla sig i Wildwoods. Vart tog hon vägen? Där är hon. Jag känner att min outfit kanske inte var så välplanerad för de här med... Men jag tänker äga min fancy outfit. Det där var mycket information, jag vet. Men jag tror på dig, Myran. Det är roligt att man kan ju heta Myra eller Myra i spelet. Men jag tror på dig, Myran. Du kommer snart att veta... Nej, att vara ett med druidlärarens... Va? Intrikata detaljer.
Jag läste inte ens klart, tror jag. Vi börjar med fantasins väg. Alltså, hur mycket XP ska vi få? Det kommer ju vara level 30 innan året är slut. Det kommer bli kaos sen, för att då kommer alla hem från skolan. Och det, ja. Får man ställa lite frågor? Alltså, ja, absolut. Tänker du ställa superprivata frågor så kommer vi inte svara på dem. Det är, ja. Men vi kommer göra uppdragen också, liksom. Så vi kommer inte sitta och svara på vad typ vår favoritmat är och favoritfärg. Så vi kommer inte prioritera det under uppdragen. Gå fram till den stora runstenen, vi kallar den för moderstenen. Härifrån kan du bestämma dig för vilken väg inom druidläran du vill uppleva. Du kan välja att fokusera på en eller alla. Koncentrera dina tankar nu, överlämna dig till Aydins ande och omfamna vägen du söker. Är det dubbel starkurs nu? Ingen aning. Jag har inte sett något. Starkurs-relaterat, ja men absolut. Jag vet inte om, för det är ju mitt i veckan Starcoins brukar, eller alltså dubbel Starcoins brukar jag komma över helgen. Mm. Alltså typ fredag till måndag eftermiddag. Räknat dina hästar 112 stycken. Nej, jag har fler än 112, det är jag väldigt säker på. Mm. Fan, vad är du, är nästan uppe i 500. Nej, shit! Nej, men nästan 400 är nog. Alltså jag vet inte riktigt vilken min favorithäst i spelet. Jag tycker ju väldigt mycket om min starthäst, men det är ju för att han är min starthäst och inte hur han ser ut. Så jag tycker om det brungula gotlandsruset, men alltså de holländska varmblodarna. Vad säger du, Olivia? Har du ändrat dig från belgiska varmblodar eller de holländska nu? Jag gillar fortfarande hur jag gillar bättre hur belgiska hoppar. Jag tycker de har bättre frambensteknik. Mm. Men alltså holländarna är så välgjorda så att det de är nog mina favoriter nu, helt ärligt. Okej, nu ska vi testa här. Oh. Här kan du nå drivlärans olika vägar. Okej. Okay. Här kan du se hur mycket ljus du har just nu. Du kan använda ditt ljus för att låsa upp noder. Klicka på noden. Ska det... Nod, va? Eller inte nod. Nod. För att lära dig mer om den. Okej. Okay. Fånga eldflugor. Prata med Winna för att lära dig mer om den hemliga konsten att samla Aydins ljus. Från Hollywoods eldflugor... Eldflugor? Eldflugor! utan att skada dem. Det här låser upp eldflugor. Lås upp. Okej. Okay. Jag har låst upp eldflugor. Jag vet inte, jag råkade kanske välja någonting nu. Nej, men jag tror för det verkar som det verkar som att man behöver ljus för att kunna låsa upp noderna, och jag tror man får ljusen från eldflugorna om jag har förstått det rätt. Så jag tror att det är typ rätt viktigt att ta eldflugor just. Vilken tid det störst är väl, gillar ni till exempel jul, Halloween och sådana där? Alltså jag tycker väldigt mycket om julen. Det är väldigt mysigt. Mm. Olivia, jag älskar Ryttarfestivalen som kan levla. Ja. Ja. Nej, men jag skulle säga julen. Har vi sett hästarna som kommer till jul? Ja, Starstable har laddat upp bild. Jag är rätt säker på. Måste kolla. Så att jag spoilar någonting för någon här. Jag vet inte. Det där var fel spel. Det har de har laddat upp en video för en vecka sedan. Så då känns det inte som att man spoilar om man säger någonting om dem. Men jag är taggad, jag vill se dem. Okej, okay, nu ska vi se. Vi får helt enkelt gå. Okej, okay, men jag antar att vi måste typ hitta sånt där ljus då. Hur gör vi det då? Vänta, jag kan prata med en igen. Och nu jag tänkte precis säga. Vi är inte färdiga med questen, Jenny. Du får lugna dig lite. Nej! Det finns gott om eldflugor i Hollow Woods, men de är mer än bara söta glödande insekter. Alltså jag har så nicka. Det är själva essensen av magi i den här skogen. De är bärare av ljuset. 10 eldflugor, 300 XP. Ljuset är tråden som väver samman magin i Hollow Woods. Vi druider säger att det är den överblivna magin från när Aydin gav liv åt ön i det mystiska förflutna. Rid runt i skogen och samla eldflugor. 10 räcker. Som att det bara är att så här grabba dem med handen typ. Jag vet inte hur det går till, men okej. Okay. Hur grabbar du spökljus?
Ja, men alltså jag tänkte att man skulle fånga en riktig älvfluga. Oj, vad stora de var. Det är som trollsländer typ. Jag tänkte att de... Men jag gillar att de är så här tydliga. Har du sett en riktig älvfluga någon gång? Alltså i verkligheten? Nej. Inte jag heller. Har vi ens det i Sverige? Nej, det tror jag inte. Men jag menar utomlands. Jag har typ bara sett dem i spel. Mm. Jag har inte heller sett dem i verkligheten. Hittar inte videon under tjockbekovet. Alltså det är inte en video, utan det är en sparad livestream som Olivia sa. Den ligger under live och den ligger i onsdags uppdaterings spellistan, är jag rätt säker på. Den heter belgisk... Nej, holländska varmblod, någonting borde den heta. Alltså den finns sparad som livestream där. Det är jag 100% säker på. Hur många har jag tagit? Jag tror jag fångar 10. Är du och kollar nu? Jag väntar. Du väntar, okej. Okay. Jag såg Malin. Ja! Tycker det var lite tråkigt att det bara är magiska hästar i basaren, speciellt när man har alla redan. Ja, jag blev också lite så här. Inte för att jag kan komma på en annan häst som jag kände att jag hade velat köpa av de som finns i spelet redan, för jag har liksom köpt dem jag vill ha. Men det var lite så här, men bara magiska hästar var kanske lite, alltså... Visst, lägg alla magiska hästar, men lägg några andra där också. Alltså några som har varit väldigt populära på senaste tiden. Jag blev också så liten när jag såg det och bara... Jag länkade videon. Nice. Olivia är bra streamingassistent. Har du fångat dina eldflugor? Ja. Vänta, nu har tantan rymt. Hon är här uppe och bort där jag lämnade henne. Klickat på... Den, men det står registrerad din ålder på grund av innehåll. Är det 18-årsgräns? Står det på många av dina videor? Nej. Det är inte 18-årsgräns på mina videor. Alls inte en enda faktiskt. För det är någonting som jag själv måste klicka i. Så om det står så är det en bugg hos YouTube. För att i så fall skulle jag behövt gå in och ändra det manuellt. För de registreras inte som 18 plus. Automatiskt. Nej. Så att jag tror att du är helt ärlig typ har ett virus. Eller någonting. Däremot så kan man inte kommentera på streams och så om man inte har prenumererat i minst 5 minuter på kanalen, för att jag blev så trött på alla spambottar. Mm. Det var en Eden här. En Eden? Oj, är du redan tillbaka? Du måste vara förbunden med det här skogen på sätt som vi inte ens kan föreställa oss. Din resa har bara börjat. Det finns mycket mer för dig att utforska där ute. En hel skog full av liv väntar på att du ska samspela med den. Jag kan se det. Ja, men precis. Alltså det är liksom... Jag får ju fortfarande kommentarer på den. Det är fortfarande människor som gillar videon eller streamen. Så att jag tror att det är något fel på din YouTube-app, helt ärligt. Rid runt och var nyfiken. Du kommer bli rikligt belönad. Jag stannar här för att besvara alla dina frågor. När du fortsätter med druidlärans vägar kommer du låsa upp fler sätt att tjäna ljus och interagera med Hollowoods på. Okej. Okay. Nej men, god. Nåväl, bra jobbat idag Myran. Må Edin vara med dig på dina äventyr. Jag hoppas att vi ses i min del av skogen snart igen. Okej. Okay. Har vi nu ljus här då? Jag tänkte att vi ska klicka på den här igen. Oj! Jag har 15 ljus. Det var en sten där. Du har 15 ljus. Hur ser man hur många ljus man har? Oj, då ser du uppe i toppen. Längst upp till 11. Vänster. Varför har du fler ljus än vad jag har? För att det fanns fler ljus att plocka när man gjorde questen. Men va? Jag sprang bara tillbaka. Jag tog alla ljus jag såg. För jag bara, det här kommer vara viktigt. Åh, behöver jag 75 ljus för att låsa upp runologins väg? 75 där också. 75. Ja, jag kan inte låsa upp något. Nej. Jag behöver samla mer ljus. Hur gör vi det då? Får jag titta i affären? Ja, jag tänker titta i den här affären. Strålande varor. Vad är det? Här var det ju ingenting. Trädgårdspulver, okej. Okay. Så vi kommer alltså kunna köpa ingredienser till saker någonting. Vi ska göra sen. Eller? Antar det. Där var det tomt. Och där var det tomt. Stärkande varor. Nej, strålande varor. Rid i skogen så finns det fler ljus. Oh! Ja, man har sina ljus i väskan, Olivia. Mm. Men det är ju ljus där, ja. Ja.
Okej, men då samlar vi lite ljus. Det här är som guldet till kaffesten. Jag gillar ändå hur tydligt ljuset är så att det inte... Jag vet inte, är en sån här liten, liten plutt man var tvungen att hitta. Ska ni bara göra uppdrag idag eller blir det lite leveling också? Det beror lite på hur lång tid det tar att göra uppdragen. Alltså nu känns det ju mer som att... Alltså uppdragen är ju färdiga. Men nu är det ju mer att vi ska samla ljus så att vi kan låsa upp andra saker. Och då kommer ju nästan att levlas via ögonblick också. Så vill man hänga med så är det ju bara att leta ljus med oss. Titta vad jag känner ju, jag känner ju mer... vad hittar du? En liten bug. Jaha. Jag känner ju mer att det är typ nice att springa och samla ljus. Så att man kan komma någonstans i det här trädet eller vad man ska säga. Oj, det var jättemycket ljus här. Och här var det ju... Det är bra ljusat. Nej, så vill de respawna och... fort. Nice. Vill ni hänga med och samla ljus är det bara att springa med oss. Vi får väl se om vi levlar någonting eller om det här blir typ träningen idag. Jag måste åka och köpa hönsmat sen. För att jag såg det igår. Jag bara, oj, det är nästan slut. De äter så mycket mer nu när de är... Alltså när det dels är lite kallt och dels är det inte lika mycket som de hittar utomhus att äta. Så jag bara, oj då, vi behöver hönsmat här. Ja, du menar... Jag trodde först du menade i Star Stable. Jag bara, varför är det en prioritering att du ska åka och köpa hönsmat? Nej, jag måste åka till granngården. För att mina hönor har ju blivit så bortskämda med sin mat. Så de vill ju bara, jag inte på mat. Och det är den dyraste maten. Och den finns bara på granngården, vad jag vet. Så nu måste jag åka hela vägen dit för att köpa deras små frön. Men allt för de små hönorna. Ja. Tror det finns hela Hollywoods. Ja, jag har hittat här på andra sidan vägen också. Där vi stannade igår på utritten. Ja, jag har 29 ljus. Jag har 43. What? Hur fick du så många? Jag vill också vara på andra sidan. De respawnar jättefort så att du kan typ bara cirkulera på ett litet område. Men det fanns jätte... Ja, men... här är vi effektiva. Nej. Jag har inte uppdragen. Är det någon speciell level på dem? Jag vet inte, för jag såg ingenting. Nej, jag såg ingenting på nyheterna om det. Jag har bara skumläst nyheterna lite. Jag har inte liksom läst dem jättenoga. Men jag tror att det är... Jag antar att du måste ha... gjort lite i Vildale, I guess. Jag har ingen aning. Är hemma och är sjuk så kan titta på live. Jag brukar vara i skolan nu. Men åh, krya på dig. Jag har rast nu med längtan tills jag kommer hem. Åh. Men alltså jag älskar sådana här uppdrag när de faktiskt lägger in lite grejer att göra. Så det inte är, gå och prata med den här och sen får du veta mer nästa vecka typ. Utan att det faktiskt är någonting att göra. För att det här kommer jag inte kunna hantera. Nej. Alltså det här att samla saker är liksom... Vi har en tripp här. Så, hallå, vi har fastnat i vattnet. Nu, vad sa du? Och samla saker var? Att du blir manisk när du kommer till att samla saker. Alltså du skulle sett hur det var med kalterna och samla grejer till dem. Det var ju typ första gången vi kunde samla någonting bara. Alltså, och fortsätta grinda ett rykte. Utan att behöva, alltså att det blev en dagsblockerare. Mm. Det här är alltså kalterna när de var i Dinodalen. Alltså jag, oj oj oj. Det och blommorna, alltså det, nej, jag kan inte hantera det. Men jag kommer ha så roligt sen. Hitta precis vilda frön när jag fångar ljus. Va? Vilda frön? Jag fick en ikon som är ett frö och nu när jag hovrar över den står det vilda frön. Oh. Jag antar det är till den trädgårdstjosan. Det blir så kul att se hur det här utvecklas sen. För det är första gången vi ser det här systemet i Star Stable. Mm. Jag har snart 75 ljusar så att jag kan låsa upp en till. Alltså du, jag har 49. Jag ska babbla mindre och samla mer. Ja, men jag har hittat ett bra farmingrunda. Har du hittat en? Okej.
Vad är du i för level, Olivia? Fick du fråga? 24. Nice. Har du långt till 26? Jag har 7... Nej, 25 menade jag. Jag har 7320 av 10 000. Så 3000 XP bort. Det lär du ju komma upp i ganska snart. Säkert om de fortsätter med det här att de ger så mycket XP vid högtider. Alltså det är så mycket jag kan plocka nu. Det är pant, det är blommor, det är lyspuppor. Nej, eldflugor. Alltså varför kallar de lyspuppor? Jag har 200 ljus. Alltså vild. Kan ni spela skräckspel, Olivia? Jag ska spela. Nej. Jag har ju inte redigerat den videon där du och Magnus spelar Outlasten. Nej, du har inte redigerat den du och jag spelar Outlast. Nej, jag funderade på om jag skulle klippa ihop dem. För den som du och jag spelade in kommer jag få klippa ganska mycket i. För det var ju en ganska lång period i videon där vi springer och inte bara, vart ska vi? Vi fattar inget hur. Typ. När vi inte fattade hur vi skulle ta oss vidare. Och sen ringde vi till Magnus. Ringde och ringde, men han var nog hemma redan. Var är denna farmingrunda du pratar om? Jag har bara 62 ljus. Kom till... Här är du. Här. Kom här. Men var är du? Jag var precis där. Vid dig. Hej, hej. Hej. Jag springer bara här, här nedanför. För här är det jättemånga ljus för mig. Nej, jag hittade detta ljus här för mig. Men, och sen så kan man liksom kika lite här på stranden. Nej, men vänta, här om är det är nu ljus. Ja. Ja. Och sen, nu har jag förlagt dig. Nej, men jag är här borta, jag hittar lyspuppor. Och sen så, när du har samlat alla här, så springer du lite bort hitåt. Lite bort hitåt. Du kan liksom springa över vattnet här borta. Så kommer du till typ stugan där vi övernattade i går. Mm. Och här över är det också jättemånga puppor. Så då när man har liksom... man springer där nedanför. Mm-hmm. Alltså det finns säkert en bättre plats. Men sen springer man över. Tar pupporna här. Och sen så springer man över tillbaka till där man var. Och där, då har liksom pupporna respawnat. Eller vad man ska säga. Så springer man bara en sån liten runda. För de verkar respawna väldigt fort. Så att det är liksom så här. Bara hålla sig i en liten cirkel typ. Du, jag har hittat en sak. Det var... Det var precis en som skrev den. De rötterna ni såg förra liven, kan man byta in saker nu? Mm. Ah, men då måste jag köpa... Oh, jag byter till ljus! Jag kan köpa en trädgårdspulver. Vad var det man skulle betala för det? Och då kan man få 124 ljus. Oj! Det kan ju typ vara värt. Ja, jag vet inte vad den där saken kostar. Jag har glömt kika. Jag får kolla på det. Vad tycker ni om uppdatering? Jag tycker det är kul än så länge. Vi har inte hunnit göra så jättemycket, men jag tycker det är kul när man har någonting att göra och jag älskar att samla saker. Särskilt nu när man får föremål, tänkte jag säga, ögonblick med hästen. För då när man springer runt, då kan man ju levla hästen samtidigt. Så det är liksom win-win på det här för min del. Oj, hej babyrävarna. Oj, jag ska inte kräva på er. Kom... Det kanske redan har svaret på detta, men ska shopparna som kommit vara tomma? Alltså jag antar att det kommer komma upp mer saker sen. Ja, du låser ju upp mer de olika fraktionerna, eller vad man ska säga. Och då... jag antar att det kommer grejer då. Nej! Men trädgårdspulvret kostar ju ljus. Hur mycket? Det kostar 50 ljus. Alltså man tjänar ju ändå på det. Alltså byta in. För du får ju 124 ljus. Jag har köpt ett ljus. Eller en sån trädgårdsgrej. Jag har köpt ett ljus! Ifall ni springer in i lövhögar får ni vilda frön. Oh. Hur sitter ni i IRL? Har ni en filt? Har Olivia sin cap? Har ni en cap och ditt svärd? Jag sitter i en tjock hoodie och så har jag filt över benen för att det är kallt just nu. Ja, men alltså nu. Jag fryser också så mycket. Och så har jag mina tofflor på mig, så jag är så här inbäddad. Så det är en process att ta sig i och ur datorstolen just nu. Jag sitter precis likadant, fast jag har en stickad tröja. Och en långärmad tröja under den stickade tröjan. Och sen en filt. Och vanliga strumpor, raggsockor, tofflor.
Och sen har jag stängt in mig i mitt datorrum för att det ska bli lite så här värmehydda här inne. Det snöar här. Åh. Jag vill att det ska snöa mer här. Vi hade en liten snö. Var är de här lövhögarna ni pratar om? Har ni, är de mer i skogen kanske? Mm, känns som de borde vara mer i skogen. Hej! Hemma från skolan för jag har ögoninflammation så är jättekonstig. Känslig kanske det ska stå. Mot ljus. Man behöver... Nej, alltså det här är ju inte värt det. Man behöver 5 stycken trädgårdspulver för att byta in till den där. Då är det ändå det bästa att kolla det jag kan, men lyssna annars på i live. Jag anstränger inte ögonen för mycket. Hur mycket eldplugor har ni? Själva 88. Jag har 92 just nu. Jag hade 100... Jag hade gången på. Men jag tror jag hade typ 100 någonting. Och sen så köpte jag ju trädgårdspulver för 50 ljus. Blev du lurad? Jag blev lurad för att jag behövde ju 5 trädgårdspulver. Åh nej! Och nu har jag bara 88 pulver. Åh nej! Eller pulver, ljus. Pulver! Tittade vi alla butikisarna? Butikerna. Åh, en lövhög! Var hittar du den här lövhögen? Berätta för mig. Berätta nu på en gång! Vid huset vi övernattade i. Jaha. Men spanade de helt random bara då, eller va? Jag var där. Jag såg inte någon lövhög. Alltså jag var lite längre till skogs, eller vad man ska säga. Okej. Hej! Hej. Jag har 150. Alltså, vissa av er har ju varit så vilda. Alltså, nu kan jag väl gå... Eller hur mycket behövde man för att låsa upp den första? 75. Mm. Verkar det vara för de flesta upplåsningsalternativen. Sen vet jag inte om det blir mer när man kommer på nästa nivå, eller vad man ska säga. Mm. Vi får kolla helt enkelt. Det är det här som är liksom när det kommer något nytt. För att Starship är väldigt ofta väldigt vaga i sina förklaringar. Man får typ lista ut saker och ting själv. Och jag men det är som att det är som att de vill att spelare ska upptäcka saker själva. Men ibland så behöver man klara direktiv för att det är liksom lite oklart överlag vad som mitt sker. Obligatoriska lunchsällskap på onsdagar. Men mysig. Ja. Jag har 300 nu, men alltså... Och hej. Jag har hittat. Nej. Ska jag lämna in 5 pulver för att få 138 ljus? Det känns ja, men det var ju det jag sa. Men jag tänker att man kanske kan hitta pulver eller få pulver i uppdrag också. För att det här är väldigt, väldigt tidigt. Ja. Så att man kanske får dem i... Jag vet inte, säga att det kommer dagliga uppdrag eller att man kan hitta dem kanske ute i det vilda. Vilda pulver. Men den kostar fortfarande 5 pulver. Vänta, jag tror att de grejerna man kan lämna in pulver till ger olika mängder av ljus tillbaka. För jag hittade en som ger 116, men den kostar fortfarande 5 pulver. Huh. Men jag tror att man kanske kan hitta de här trädgårdspulverna på något sätt. För det känns ju orimligt att man skulle köpa dem för ljus och sen byta in till färre ljus än vad man betalade för. Alltså, det, ja. Nej, det känns inte så rimligt. Huh. Hej, kom precis in. Välkommen. Ni är mina idoler. Nej, men alltså, så jag... Oh, en lövhög! 2 lövhögar. Här var inget pulver i de här lövhögarna. Men det var jätte... Olivia, jag sprang en lövhög och sen så sa det puff. Och så åkte alla löv iväg. Mm. Gjorde det för mig också. Men fick du någonting från lövhögen? Nej. Man kanske måste låsa upp det där första då. Mm. Jag är förvirrad. Men jag tänker gå till modestenen och se. Jag går också dit. Eller jag är på väg dit. In hasse. Man får i vissa. Aha, okej. Okay. Ni kan börja få pulver i lövhögar sen när ni låser upp mer saker. Nice. Alltså jag är fortfarande... Åh. Oh. Jag har hittat en sån den.
Lås upp den fantasifulla druidens örhängen i fantasifulla... Man är inne i gnötta lekfullhet med ditt... Dess örhängen kostar ljus. Oh, vad är det där? Prata med Jade för att lära dig mer om... Jag vill gå en runologiväg. Aha. Jag fick ett frö ändå från det, men det kanske är helt random då. Ja. Vi får helt enkelt se. Jag hade 2 prov som har tagit 3 timmar. Och jag är så trött. Vi ska ha 5 lektioner till. Jag ska ha 2 till imorgon. Det är så skoldigt. Åh gud, jag förstår det. Jag blev trött bara av att läsa det där. Jag kan prata med Jade nu. Jag har ett uppdrag med henne. Nej, men alltså, du är så taskig. Du bara springer först och så gör du saker. Och så bara, kolla vad jag kan. Aj, nu sprang jag in. Alltså, de måste flytta på den här scenen. Min häst har ju slagit benen typ 4 gånger här, tror jag. Okej, vad valde du för något? Runologins väg. För jag ville... Men då tar jag den andra. Ja. För du menar att du bara klickar det här och sen... Men Terras väg kan vi inte välja. Måste vi låsa upp? Nej, men jag tror du behöver låsa upp alla... jag vet inte om du behöver låsa upp någonting mer för att komma till Terras väg. Nej, jag behöver 150. Men hur många har jag? 112. Jag har för få eldflugor. Jag kommer tillbaka. Nu måste jag fixa mig inför jobb. Tack för en härlig stream. Lycka till på jobbet. Ska jag läsa Jade eller? Vill du vänta? Alltså det kan du göra, men jag kan ju inte göra det där än. För jag har för få eldflugor. För att jag har inte varit lika häftig som du är. Och alltså jag måste ha 40 stycken till nu. Nu! Är du redo att lära dig om runstenar? Ja. Åh, jag får 3 stycken trädgårdspulver av henne. Mm. Men det känns du kanske redan har sett de mystiska runstenarna i Hollywoods. Dessa runstenar placeras ut för väldigt länge sedan för att stabilisera och mäta flödet av magisk energi från Pandoria. Det är en av druidernas viktigaste uppgifter att sköta om runstenarna. Alltså hennes karaktär var jättegullig också. Mm. Nu är det dags för dig att lära dig hur man stabiliserar runstenarna. Möt mig uppe vid runstenen nära floden. Okej. Okay. Jag måste samla mer. Mer. Vi är liksom inte ens nationella än. Hur ska jag klara skolan? Mina betyg blir bara sämre. Orkar inte med skolan. Alltså känner du dig så skoltrött att man kan sjukskriva sig ifrån skolan? Ja. Och då menar jag inte säga att man är sjuk, utan man får prata med, jag antar, rektorn och sin lärare. Mm. Det beror väl lite på hur gammal man är också. Men det ska inte vara så jobbigt att gå till skolan. Nej. Men har man sett? Vad har du hittat? Jade. Jaha. Är du redo att lära dig hur man stabiliserar en runsten? Ja, jag är redo. Oh, 200 XP. För att stabilisera runstenar krävs ett offer. Oj. Ja, men va? Men oroa dig inte. Vi förstod för länge sedan att det bästa alternativet är trädgårdspulver. Det är nyckeln till flera saker här omkring. Har du tur kan du hitta trädgårdspulver när du utforskar Hollywoods eller när du byter varor med våra handlare nära modestenen. Men som tur är så har jag med mig lite redan nu. Prova på, gå fram till runstenen. Runsymbolspusselregel. En symbol visas ovanför runstenen. Hitta motsvarande symbol i området i närheten för att klara utmaningen. Dimman på marken avgränsar området där symboler kan hittas. Och jag kan välja väldigt lätt. Lätt, medel, svår, väldigt svår. Men just nu kan jag bara välja väldigt lätt. Så jag tar väldigt lätt. Lysande. Ser du symbolen som dök upp ovanför runstenen? Du måste hitta dubbletten av den här symbolen, eller ett mönster, i flödet av energin som omger runstenen. Energin markeras av den magiska dimman, så sök inuti dimman. Du kan väl ta och titta runt efter symboler och aktivera dem. Okej. Jag behöver en sån där. Ah! Den var på träd. Okej. Okay. För er som är förvirrade nu så har Olivia alltså kommit lite längre, för hon hade fler ljus än vad jag hade som kunde fortsätta med uppdragen. Det är det hon läser.
så vi gör inte riktigt samma sak. Perfekt. I takt med att du blir mer förtrogen med runstenarna kommer du upptäcka att symbolpusslen inte alltid är så enkla. Ibland kräver stabiliseringen mer av dig. Snart kan du stabilisera fler runstenar i Hollow Woods. Var vaksam så länge. Det är ett viktigt arbete. Okej. Nej, för det är väl just det här att du kan ju välja om du vill ha... Du vill gå typ pusselvägen först. Eller, alltså du kan ju... Vad vill du låsa upp allting samtidigt? Men du har ju möjligheter att välja och rikta in dig på det du tycker typ är roligast först. Mm. Det är nice. Åh, en lövhög. Oj, jag tror jag fick ett frö. Va? Ja, jag fick ett frö. Nice. Vilda frö. Olivia, du måste baka kaka slash något gotti-gotti till Janni nu. För hon kommer bli läskad när hon läser det. Jag sitter med min kaninung i famnen. Varför kan jag inte läsa kaninung i famnen? Och dricker varm choklad för att frysa ihjäl. Ja, alltså det är så kallt. Det är så att alla typ sitter i huttrar. Vi har inte vant oss här vid kylan. Nej. Alltså grejen är att jag är ju så tråkig när det kommer till sånt. Alltså, typ bakverk och så. Det är liksom... Alltså, får baka chokladbollar till dig nästa gång. Alltså det är ju gott eller så, men det är inte så att jag bara, jag måste ha det. Du, alltså det är... Jag fick ett frö! Ja! Mitt första frö. Okej, hörni, så här ser de ut. Fröhaul. Jag har vilda frön. En samling mystiska vilda frön som kan hittas i Hollow Woods. De kanske kan planteras vid en senare tidpunkt. Okej, så de ska vi spara för senare. Antingen när vi har kommit längre. Med vår svenska. Mitt modersmål. Uppdraget? Mm, nej. Utveckling. Modestenen? Progress. Det var ordet. Ja. Oj, vad jag flög. Kanske när vi har kommit längre eller att det kommer senare. Du kan byta in dina ljus nu. Ja, just det. Hur många var det så att jag behövde? Okej, nu har jag 168. Vill jag ju hitta några på vägen tillbaka. Så nu springer vi tillbaka. Jag tycker det ser ut som kaffebönor. En blandning mellan kaffebönor och ekollon skulle jag säga. Det ser ut som. Jag vill typ smaka på dem. För det ser ut som att de smakar mörk choklad och mint. Eller det ser nästan ut som såna här man fångar i dridträningen. Vad heter de? Luftbar. Mm. Det kanske är därifrån. Mm. Mm. Kommer rikta in mig på den Olivia gör nu. Såg att man kommer få två kaniner senare i uppdragen i den hon gör. Så ska jag göra den för har två kaniner, hoppas någon ser ut som mina. Trodde jag skulle läska er, men nu läskar ni mig. Fick ett ögonblick med min häst där det var ett insekt vid hans ansikte passande. Jag fick också sådär att det var jättepassande igår, för jag hade gjort... Nej, vänta, i förrgår var det nog. Jag hade gjort uppdrag på mitt konto Bow i Dinodalen. Och sen så fick jag upp att min häst... Alltså att det kom en kylig vind med oss. Och jag bara, ja, jag frys hela tiden när jag varit i Dinodalen. Oj. Vill du hålla lite chattkoll medan jag letar mig tillbaka dit jag ska för att jag är vilsen? Och jag hade en nys attack. Jag ska gå tillbaka dit. Jag ska bara ta frön. Nej. Pluppor. Pluppar. Lyspluppor. Jag ska tävla dressyr i SSO på lördag. Hur gör man dessa slut till höger? Jag vet inte hur man gör en sluta till höger i SSO, helt ärligt. Nej, jag har ingen aning heller. Alltså min enda dressyrupplevelse, det är ju där när vi typ tränade kadrilj med Annie. Alltså det är ju det, och sen när vi har haft våra dressyrmästerskap med klubben. Och då har jag ju bedömt, men vi har liksom inte haft sluta och så, utan vi har ju haft väldigt enkla program. Ja. För du kan ju inte göra skänkelvikningar och ställa hästen i spelet. Nej. Alltså man kan ju absolut låtsas att man gör det, men det går ju inte. Nej. Kom precis in på live, så undrar vad ni håller på med i spelet. Vi håller på med det som kom med uppdateringar idag. Man gör lite uppdrag och sen så ska man samla ljus. Vilket är eldflugor-ish, kan man väl säga. Så vi håller på och samlar
ljus för att kunna låsa upp mer i modestenen. Vilket är typ, man kan säga lite som ett typ talent tree-ish, där du låser upp olika former av antingen är det typ pussel, skattkistor eller fröer. Ja, jag vet inte riktigt. Nej men alltså vi har ju inte kommit så långt heller, för det kom ju idag och vi har liksom spelat i, vi har spelat i 50 minuter och då har vi läst uppdragen också, så vi har inte hunnit göra så mycket. Kan man titta här på vad man får? Fantasifullt hår. Har du tittat? Man kan ju titta på grejerna. Nej, det har jag inte gjort. Chimera och en teja. Okej. Det är väl de magiska hästarna som har höflingeformen. Åh, kläder! Åh, kläder! Lås upp cruncher och truffles, två magiska rävar. Dessa husdjur kostar ljus. Oh. Lek och skoj. Jakten på irblås. Att fånga irblås ger 15 häst-XP. Men alltså, jag tar fantasins väg eftersom du tog den andra. Nu låser vi... Men jag har ju... Jag har ju tillräckligt. Men jag tror du måste låsa upp allt här i level 1 först. Ja, jag tror du måste låsa upp allt alltså i level... Alltså jag tänkte att de gick så här. Jag läste inte här uppe. Men jag tänkte att det här är liksom level 1. Det här är level 2. Det där var ju mer logiskt. Okej, så. Det var där... Jag hade kunnat låsa upp den innan. Okej. Oh. Fantasifulla örhängen, den låser vi upp också. Nu har jag bara 35 kvar. Men nu kan jag börja på level 2 då. Men då behöver jag mer. Mer ljus. Mer ljus. Mer ljus i mig. Mer ljus. Ja. Nej, det var inte. Men kan jag köpa dig i någon butik då? Jag frågar dig för att du ska svara. Du har ju tittat här innan mig. Men jag har inte gått samma väg. Men den fantasifulla marknaden, var är den då? Här borta kanske. Åh! Här, om man går i runologins väg. Runologistudenter är kända för att bli så uppslukade av sina studier att de tappar bort viktiga magiska artefakter. Nu har du chans att hitta trädgårdspulver i lövhögar. Så den ska jag ta. Oh. Vad är det där? Runologens örhängen. Den kan vi låsa upp också. Jag låste upp några av örhängena. Sen måste man byta in mer ljus för att köpa dem. Trodde man skulle få dem direkt. Vad låste upp? Det trodde jag också nyss. Men nu måste jag samla mer. Och jag kan typ inte se hur de ser ut där. Så att jag har ju långt hår på min karaktär. Och det går liksom inte att zooma ens. Jag försökte skiftklicka. Det funkar inte i det här spelet. För att se hur det skulle se ut på karaktär. Nej men alltså nu är du så där taskig igen. Vad gör jag har, jag kan köpa pandoriska kristallörhängen. Det är som en liten typ kristall som är lila, rosa. Jättesött, kostar 100 ljus. Mm. Ja men då är helt enkelt, alltså det vi kommer göra nu fram till att juluppdragen kommer är att samla ljus. Ja. Amazing. Alltså jag tycker det här är nice. Det var inte något så här sarkastiskt, utan jag tycker det är kul att ha någonting att göra i spelet. För det här är liksom det jag saknar, någonting att jobba för. Inte så här, ja men du kan gå hit och köpa den här. Men nu är det liksom, nu måste man faktiskt anstränga sig lite. Bara det här, alltså det här är mindless farming. Mm. Man kan perfekt. Liksom bara springa runt och jag vet inte, slå på en serie eller sitta och prata med någon och sen om vi bara springa runt och plocka ljus liksom. Mm. Nu kommer vi ha ljussamlingsstream istället för levelingstream då. Mm. Nej men alltså hur mysigt, bara hitta ett samtalsämne och bara sitta och prata med varandra i, ja men på Discord eller som med er i chatten. Mm. Jag tycker det är jättemysigt. Jag blev lurad av de där som är vid nekroserna, de är mer blåa. Jag kan levela till level 2 på runologins väg nu också. Men jag är lite så här, jag vet inte om jag ska låsa upp allt i level 1 först på även fantasins väg. Mm. Och sen gå över till level 2. Alltså jag antar att det inte spelar så stor roll att du inte får mer fördelar på det ena eller andra sättet. Utan att det är bara att du låser upp de olika. Mm. Men jag vet. Nej. Okay. Jag behöver inte lövhöga nu så att jag kan få trädgårdspulver.
vet vi när juluppdateringen kommer. De skrev inget om det på nyheterna tror jag inte, så att jag skulle gissa på att det kommer nästa vecka som tidigast i så fall. Men de kan ju överraska oss med snö nästa vecka och bara överraskning. Men nej, jag skulle säga tidigast nästa vecka tror jag. Jag vet inte, jag har ingen aning. 6 december. Oh. Tack Eden. Åh, en lövhög. Ge mig trädgårdspulver. Nej, den var tom. Är det nästan så allmännacka Dragonfly? Ja. Skrev den det på roadmappen kanske? Jag vet inte, jag har inte sett om det har kommit någon ny för den roadmappen jag såg senast, då var det ju bara typ om Hollywoods. Just det, vi har inte tittat på basaren heller. Det kanske vi ska göra. Hur länge kommer den uppdateringen vara tillgänglig? Alltså jag tror för alltid. Ja, det stod ingenting om att den skulle vara tillfällig, så jag tror det här är liksom här för att stanna, för att ha något att göra, eller vad man ska säga. Älskar det. Ska vi rida bort och titta på basaren nu? Kan du slipa dig från farmandet några sekunder? Ja, men det är så här. Jag ska ta en puppa till. Ja, och så ser man en till. Och så är det en till och en till. Det var precis som med guldet vid campfesten. Alltså tänk om de här ljuspupporna hade gett alltså häst-XP också. Störst är väl snälla. Men jag vet inte om det kanske blir det om man låser upp mer eller vad man ska säga. Det hade varit väldigt trevligt. Ska vi samlas? Tänkte du rida dit eller tänkte du åka transport? Jag är på väg dit, jag ska rida dit. Jag är nedanför Will typ. Oj. Ja. Jag är där trädet planterats. Det stora trädet mitt i vägen i tävlingen. Som jag inte ens reflekterade över. De ger häst-XP när man låser upp mer. Alltså det är så nice. Oh. Men basaren, alla 4 erbjudanden kommer vara till 29 november. Huh. Varför? Jaha. Hur ska man göra galoppombyten i SSO? Det är första gången jag tävlar så här svår dressyr i SSO. Men de har gjort en jättetydlig banbeskrivning och banskiss. Jag har ingen aning. Du kan ju inte byta galopp såsätt, så jag vet faktiskt inte hur man gör det. Så jag måste gå och mata min hund lite snabbt. Jag ska bara gå och slänga i mat i hans matskål. Så jag kommer, kan du möta upp mig här vid tävlingen? Ja, jag är på väg, men jag blir sidetrackad hela tiden för jag ser en lyspuppa. Jag kommer alldeles strax. De ger häst-XP om man låser upp mer. Åh, nice! Gud vad nice. Då känns det typ så här, då kommer man ju bara hänga i Hollywoods för att levla. Springer jag fel nu? Nej. Jaha, jag lyssnade inte så bra. Jag var distraherad av lyspuppor. Är du riktigt bra och ger ett så ger ett Ereblos 30 häst-XP sen. Nice! För alltså det är ju så många som spanar så att det känns ju som att det går fort. Alltså det kommer ju bli mycket XP. Känner jag. Gud fan, nice. Men gud, alltså jag är typ så lite så här överväldigad för jag bara jag vet inte, det slår lite slint i hjärnan för jag blir lite hallå? Taggad på att göra mer. Hallå? Hej. Vet inte när kläderna kommer. Antar att du måste låsa upp mer i trädet, eller vad man ska säga, för att få kläderna. Vet inte vilken nivå.
Hopp, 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 hopp. Men vad du springer. Vänta du, det är blommor här. Måste man plocka. Alltså tänk om man skulle få häst-XP för att plocka blommorna. Oh. Han luktar på Starsteppes doft. Just den luktar inte alls gott. Nej. Jag har inte gjort det. Jag är jättehungrig men vill inte gå ifrån datorn för att samla ljuspuppor. Alltså det där kommer ju att bli ett problem. Så man måste stacka upp innan med dricka och snacks vid datorn. Jag har ju fördelen då att jag har ju typ 4 steg till kylen. Ena kylen i alla fall från mitt datorrum eller från min stol. Vad är maxlevel man kan gå upp i har alltid undrat. Alltså det är väldigt oklart. Har man buggat och fuskat så kan man vara i level 30. Har man inte gjort det så antar jag att max är level 26. Så att det är väldigt otydligt. Jaha, så det är bara magiska hästar som är till salu. Mm. Jag tyckte det var jättetråkigt. Är det laggigt och mycket folk? Alltså laggigt skulle jag inte säga att det är. Mycket folk är det ju. Inte supermycket, men jag äger ju alla magiska hästar. Men vi kan titta vad de kostar. Här har vi en fiskhäst. För 421 starcoin. Så att det var en ganska bra prissänkning om man vill ha den här. Se andra raser. Vi kan titta på de andra också. Och det var ju många här. Alltså, jag tycker ju väldigt mycket om Ayla och Umbra. Den här tycker jag är jättegullig när den inte är magisk. Jätte, jättesöt. Förutom att den har gröna ögon, men ja. Samma sak med den här. Den är också jättegullig. Där är zebrahästen. Jättesöt. Men jag kommer inte köpa någon av de här, för jag äger dem redan allihopa. Men det är bra rabatt på dem om man vill ha dem. Ja, jag tror inte jag ska köpa någon, för det är ingen jag kände så här: åh, den här vill jag jättegärna ha, utan Nej, men det är de som finns här. Är det några kläder eller är det bara hästarna? Drack du precis något eller vad gör du? Ja, min Micke är sådär obror idag igen och tar upp när jag dricker. Den brukar ju inte göra det. Nej, men vad är det här? Ja, jag var... Ja. Nej, Star Stable. Det där vill jag faktiskt inte ha något av. Är det samma grej här? Ja. Nej. Alltså jag har faktiskt sålt en hel del. Först när de här druidsetten kom, då köpte jag allt. Men sen sa jag så här, jag använder inte det här. Jag använder inte det här och jag använder inte det här. Sen har jag sålt hur mycket som helst av dem. Ja, men jag har var är de här husdjuren ni pratar om? Där borta husdjur. Det var tomt här för mig. Har du... Kan du kolla om det är några husdjur som du kan se? Ja, det är 4 katter, 4 pandarays. Nej, det var en till katt och en räv. Ja, det är de magiska husdjuren då, ja, som är till som matchar, mm. Ja. Ja, de har 4 katter kostar 175 starcoins. Panda racen kostar 200 starcoins. Räven kostar 225 starcoins. Och den umbrakatten, eller vad man ska säga, kostar 225 starcoins. Så det är... Alltså det här är typ det jag tycker att de skulle kosta annars. Alltså när de inte är rabatterade. Ja. För att alltså, jag hade... är så sinnessjukt dyra och man kan inte göra något med det. Jag tycker de är jättegulliga, jag köper dem för jag tycker det är kul att ha. Mm. Men man kan ju inte göra någonting med det. Uppdateringen är här för att stanna. Det är ingen till... Eller om du menar basaren så stannar väl den till... Åh, Ena skrev 29 det. Skrev Eden. Ja. Men själva... Hollywoods-delen med ljuspopporna är här för att stanna. Det är inget tillfälligt, utan det är ju meningen att man ska ha någonting att göra, eller vad man ska säga. Tips på häst man kan köpa, inte magiskt, alltså ett holländskt varmblod. Ja. De kan om du inte jättegärna vill ha... om du inte jättegärna vill ha julhästarna. Ja, då skulle jag också spara lite. Har 300 ljuspuppor. Varför kostar en liten katt 50% av vad de rabatterade hästarna gör? Vilket är fett. Ja, alltså det är så konstigt att de har gjort husdjuren så himla dyra. Jag går tillbaka till ljuspupporna nu. Jag med. Jag med! Du kan inte hantera det här. Det kan jag visst. Nej. Du kan inte det.
Eden, jag såg att du loggade ut. Ska du inte samla mer? Eller skulle du relogga? Jag håller på med någonting utanför mig. Jag vet inte om min mic tar upp det eller Nej, inte. Nej, jag hörde inget. Håller de på och gräver igen? Ja, de håller ju på och gräver någonstans. Ska redigeras inte precis. Mysigt. Ja. Preppat med Nocco. Jag tror jag har typ smakat en typ av Nocco. Och den tyckte jag inte om. Så det har inte smakat några fler. Nej, alltså jag var inte ett jättefan av Nocco. Jag gillar mer Celsius. I så fall. Men Nocco typ har jag liksom inte. Vilken smak är den? Ja, det är viktigt. Vi vill veta. Har varit sjuk i 2 dagar och redan glömt vilken dag det är. Nej men åh. Stackare. Jag hoppas du blir bättre snart. Alltså jag älskar det lilla ljudet som kommer. Vänta, jag måste prova en sak. Oh, ge mig trädgårdspulver. Alltså hörni, titta på det här. Åh. Oh. Jag var bara att... Tänk om man kan göra det här när det är snö sen. För jag bara tar för givet att det ska bli snö i Hollow Woods. Tänk att leta... Det känns ju jättemärkligt om de inte lägger in snö i Hollow Woods. Ja. Så att det är snö över hela Jorvik förutom Hollow Woods. Det känns lite märkligt. Låt mig berätta för dig om Dundles första år. Sista året det var snö. Var det snö i Dundle då? Nej, det var det inte. Nej, men nu är vi inte kvar i det gamla. Låt mig ha mitt trauma, Olivia. Ja. Wow. Walk it off. Ska du ge mig tipset att ta en promenad kanske? Mm. Då ska jag börja göra det på dig också. Nej, det är om du har lite ångest så ska jag säga Olivia, gå ta en promenad så blir det bättre. Mina lövhögar ger ju inte någonting. Jag behöver större chans på att få saker. Alltså du låter ju verkligen som att du är beroende. Jag behöver mer. Så låter du. Ja, men jag vill ju ha trädgårdspulver så jag kan låsa upp den där roten. För jag är för snål för att köpa trädgårdspulver. Det kommer komma snö till Hollow Woods, det blir spännande. Alltså, så kul. Gud, vad fint det kommer bli. Men vad fint, kommer börja spela med kvälls just nu på kvällen i Hollow Woods. Ja, jättemysigt! Ja. Jag har en jättestor lyspuppa som är helt still, men jag kan inte ta den. Åh, det är jag som är den stora lyspuppan. Jag står och bara... Gör en liten dans! Jag ska testa att springa djupare in i skogen och se om jag hittar något kul där borta. Mm-hmm. För så jag har inte hittat något mer. Hörni. Jag har inte hittat någon mer runsten. För jag har ju låst upp så jag kan göra runstenspussel. Men jag har ju inte hittat någon mer runstenspussel. Nej. Nej. Längtar tills jag kommer hem och kan logga in och spela. Jag förstår det. Jag är bara så himla glad över att ha något att göra i spelet igen. Alltså, för jag tycker att det här är jättemysigt. Mm. Oj, alltså ugglarna blir så himla arga när man rider nära. Bara... Hej, hej. Hur många har jag ens? Nu har jag 100. Undrar hur mycket jag behöver. Jag kollar inte hur mycket jag behöver. Förlåt, att nästa. Åh, mossa. Hopp, bli läst. För det känns ju typ värt att låsa upp då så att hästen får XP av och hitta lyspuppor. Ja. För då är det ju mer värt att samla liksom. Då vinner man ju 2 saker. Puppor och häst-XP. Kommer det komma den nästa? Ja, i januari. Vet inte när de har bara sagt januari. Så länge de inte har lagt upp något efter den. Posten de la upp om att det kommer januari. Alltså jag är så himla taggad. Jag är hicka. Är du så exalterad? Ja. Se fram emot att ha något att göra som inte blir klart på en timme och sen är det dött igen. Nej precis, jättekul. Så nu ska här samlas.
Jag gillar ändå att det verkar gå, alltså du kan ju göra det i din egna takt också. Du kan ju vara helvild och samla hur mycket som ja. Helst och du kan ja, men bara samla lite per dag typ. Ja. Jätteskönt. Och en vacker blomma. Ge mig den. Hej kusina. Jag hittade ett frö i en lövhög. Jag hittade ett frö. Ja, det var min kussa. Är det bara jag som stämmer på träden i Hollywood så sjukt turkosa? Är de turkosa? Det tänker inte jag. Alltså jag, vänta, jag måste researcha igång. Nej, de, jag skulle inte säga att de är kurgosa. Turkosa. Åh, jag vill inte prata. Kommer hamna så mycket efter med levlingen nu för jag kommer prioritera detta. Ja, men du skulle ju få häst-XP efter ett tag när du har låst upp det. Så då kan ju hästen levla under tiden som du... Hjälp! Som du samlar. Vilken nivå är det på? Jag vet inte. Inte kollat. Hur mycket ljus har ni? Jag har 133, men jag har ju lämnat in lite. Jag har 136. Men jag ska strax gå och lämna in. Jag antar det är fantasins väg som ger häst-XP då. Jag vet, det var ju den jag började på. Men jag läste inte så jättemycket. Är sjuk och min mamma har covid så tror jag blivit smittad. Fick åka hem tidigare på grund av det. Nej men stackare. Känns verkligen som att det är en andra våg nu. Ja, men det har ju muterat sig och... Ja, jag tror aldrig vi kommer bli av med det. Nej, jag tror att det är typ nya influensan eller vad man ska säga. Mm. Den är här för att stanna. tyvärr. Förhoppningsvis är det väl mer bara att man kanske... Att den inte är lika allvarlig som det var när den kom. Mm. Eller vad man ska säga. Jag hittade inte heller några lövhögar först. Och alla lövhögar verkar inte ge frön. Men sen så sprang jag runt lite. Och då började jag hitta dem på helt random ställen. Och vissa ger frön liksom. Så att det är bara fortsätt springa runt. Ge mig trädgårdspulver. Okej, nu ska jag gå och kolla om jag kan lösa öppna mer. Jag tycker chansen för trädgårdspulver är lite dålig här va? Jag har sprungit in i typ 5 lövhögar det senaste och jag har inte fått någonting. Jag har bara fått frön. Men varje lövhög har ju inte gett frön heller. Nej, men jag har ju låst upp så att jag har chansen för att få ett trädgårdspulver mm. när jag springer in i en lövhög. Så det är mer att jag blir sur för att jag inte får ett trädgårdspulver. Är du en kränkt kund som inte ja. Får det du har betalat för? Ja. Hör du, Karen? Hörde du? Åh, löv. Munter ljus. Och jag får någonting, vad får jag? Med ett leende som strålar så mycket i dins ljus söker upp dig. Ljus dras från eldflugor på ett kort avstånd vilket gör det lättare att samla in. Okej. Vad tar vi nästa då? Eldflugor finns gömda överallt i skogen för de som vet vad de ska leta. Nu finns en chans att hitta eldflugor i lövhögar. Okej, och vad ger den då? Knepet att hitta irrbloss. Ah. Ja, det var ju den ena som kunde ge 30 häst-XP. Okej, men det är bara att fortsätta då. Kan man läsa på dem i level 3 eller de går inte att se? Vad sa du? Kan man se på level 3 eller de går inte att se för att man inte har... Lekande eldflugor nivå 1. Varje insamlad eldfluga stärker bandet mellan dig och din häst. Varje eldfluga du samlar ger nu en häst-XP. Och nästa efter det är glittrande gläntor nivå 1. Din närvaro lockar fram eldflugor från deras gömställen. Eldflugor dyker upp oftare. Sen så kan hästen få 5 häst-XP. Vänta, det var mer hästar här. Jag såg mer hästar. På nivå 4 kan hästen få 15 häst-XP. Kan man... Jaha, vänta, jag såg inte att det var en slider här. På nivå 6 så... Det är bra om jag läser på rätt. Så kan man få 30 häst-XP, så det verkar vara max. För först är det 2. Och sen, ja, nivå... På level 6 på nivå 3 så kan man hästen få 30 häst-XP för eldfluga. Men Terrans väg, är den liksom inte upplåst och... Kan vi inte ta den än? Jag vet inte. Det var ju någon som skrev om att det hade kommit en...
En frisörsalong i Vejldal. Ja, men den var ju här. Ja, men vi kunde ju inte klicka på den, men kan man se något där nu? För det är det som var som ett sminkbord, antar jag. Jag kommer fortsätta med fantasins väg, tror jag. Ja, det går att klicka på den nu. Kan man se något? Men de har ingenting, men jag såg att i de här träden, eller vad man ska säga, så kan man låsa upp smink och hår. Mm. Så jag antar det kommer när du... Ja. Jag kanske råkar logga in igen. Det är svårt att slita sig. Åh, vilken fin bild man fick ändå. Alltså på häst... Det där blåa glittret, alltså det förstör så mycket. Det hade varit kul. Man hade kunnat se i förväg och se vad man ville arbeta mot, eller vad man ska säga. Mm. Jag hade uppskattat det i alla fall. Alltså om man inte svarar på en fråga så är det att man inte vill svara på den. Och ska du börja hålla på sådär, så då blir det inga mer frågor. Ha feber ont i halsen. Alltså. Usch. Jag känner att jag bara går och väntar på att bli så här riktigt sjuk. Jag har inte varit där på ett tag. Jag bara väntar. Nej, på att alltså komma. Jag känner mig lite så här halv... förkyld-ish. Men gör man inte det typ hela vintern? Ja. Eller jag, i alla fall när jag varit ute. Och så kommer man in och så är det varmt. Man bara... Ja, men det är mer... Jag känner så här lite typ... Lite kli i halsen och lite i... Nej! Trädgårdspulver! Var fick du den ifrån? En lövhög. Det känns som att vissa lyspuppor är större än andra. Jag har varit sjuk i 2 veckor nu. Stackare. Tänk att samla eldflågor när det är snö och inställt på natt. Ja, amazing. Jag är typ jättetaggad för det. Ingen här på hela Jorvik är helt själv. Vet ni varför? Oh nej. Jag skulle testa att reparera spelfiler via launchen. För det kan lösa det. Annars så får du skriva till supporten. Jag behöver samla det är okej, 300 det ljuspuppor. Ja. För då tror jag att jag kan få häst XP om jag har räknat rätt. Min matte är inte alltid fantastisk. Jo, det tycker jag. Du bara springer runt här och samlar nu då. Oh, hej! Vem såg du? Dig! Jaha! Vem såg du? Jag såg inte den. Vänta, det är någon som skriver till mig. Vad är det som sker? Hallå? Okej, fortsätt samla. Jag funderade på om jag skulle gå och hämta något att dricka, men jag vet inte om jag orkar. Oh, nej. Hade du inte preppat med dricka innan? Jo, men jag har ju druckit upp den. Alltså jag satt ju och drack på den när jag satt och spelade WoW. Och sen så såg jag att det fanns nyheter. Och då ville jag ju spela, så då gick jag ju ingenstans under tiden. Men den är snart. Jag har märkt att jag kan ha missat några belöningar från lövhögar. För att det skjuts ju ut saker från lövhögen om det är en sak i lövhögen. Ja. Men springer du för fort så kan du missa den saken. Oh, så man får ta det lite försiktigt i lövhögarna då? Ja. Men det är bra att veta. Det är så här det kommer få vara lite. Man kommer liksom få upptäcka i efterhand. Känns ändå som man kan bli klar med detta hyfsat snabbt om man vill. Ja, absolut. Det går nog. Nej, men alltså det var ju inte ens djupt där. Vad är det för trams? Nej, men ja, men jag gillar ändå liksom att visst, du kan sitta typ 24 timmar nu och bara superfarma, men
du kan också liksom bara, ja, men jag är nöjd för idag och så. Det är ingen fara, Revis. Det är lugnt. Jag tyckte det borde finnas en lövhög där, men det gjorde inte det. Där var en. Men så är den där nere också. Och så jag försöker bara fortsätta framåt, men det kommer upp nya då. Ett frö! Ja, alltså det gör verkligen, det blir verkligen vad man gör det till. Mm. Vi vet ju alla att vissa kommer sitta och nöta det här dygnet runt. Du. Va, nej. Va, jo. Jag har 3 frön och 53 ljus. Gulle. Tror de kostar starcoins, alltså hästarna? Vilka hästar? Vad pratar vi om? Jag vet inte. Vi skulle haft med oss Eden på Discord istället. Det kanske hon inte vill. Så kan hon sitta här och vara... vad heter det? Info-Eden. Ja. Edipedia. Edipedia. Ja, Edipedi. De vilda hästarna, sminken, håren och magiska djuren man låser upp. Jaha, okej. Okay. Ja, Edipedia. Okej. Hur går det med ditt samlande? Alltså det går lite så där. Jag tycker jag får inte ihop något. Även om jag tycker att jag plockar så får jag inte så många. För nu har jag 63 stycken puppor. Eller ljus. Jag behöver mer. Ge mig mer. Mer. Jag har 95. Nice. Men jag ska ha upp till 300 innan jag går och byter in igen. Jag har varit med på liven sedan i starten. Jag tror jag hörde något om vilda frön med frågan då. Vet ni vad man gör med vilda frön? Det verkar inte som att vi kan göra någonting med dem än. Nej. Men jag tror att man kanske kommer kunna plantera dem i trädgården där borta sen. I guess. Jag vet inte vad de kommer ge eller någonting. Men det blir en surprise. Vi får helt enkelt se, för vi vet inte riktigt. När kommer ni avsluta Lion? Jag vet inte riktigt. Det beror lite på hur länge vi sitter och samlar och sådär. Jag är typ mest glad över att jag är här från start nu, eller vad man ska säga. För att jag spelade ju inte när blommorna kom. Nej. Och jag spelade inte heller när druidträningen kom. Så jag är typ mest typ glad för att vara med från början så att man kan ja, men, sitta med och inte så här när alla är färdiga och man kommer in och bara, åh. Oh. Ja. Nej, men det som är nice nu också är ju att vi har ju liksom hjälpt varandra via chatten och så, tycker jag. Alltså genom så här, ja, men om ni gör det här så kan ni göra det här senare. Alltså så. För det är det jag tycker är så smidigt med en livestream istället för en video, för då är det alltid så här, alltså om vi säger att jag skulle gjort det här som en video istället. Och så laddade jag upp den. Och så är det någonting som Starstep förklarar om 2 veckor. Bara, ja, ah, men ni kommer göra det här nu. Och så är det någon som ser videon om ett halvår och bara, ah, varför fattar ni inte att det var så här? Och man bara, det fanns ju inte när det var. Nej. Alltså helt ny. Så jag tycker det är smidigare med slidesvis med såna här uppdateringar. Jag har 82 flugor. Nej, pluppor. Lyspuppor. Lysljus. Jag har 15. Hur så många? Nej, men nu har vi fastnat i en rot. Hallå? Så. Kommer sitta vid datorn hela dagen. Alltså. Varför skulle den här dagen vara annorlunda? Jag brukar inte sitta vid datorn hela dagen, men det lär ju bli en del samlande sen. Ja. Men så här, typ mysigt att bara sitta på Discord och
Bara samla. Här var det några stycken. Så det jag låste upp var att jag kan ta dem på längre avstånd då, antar jag. Alltså, pupporna. Mm, du suger in dem kraftigare. Något från er barndom ni saknar. Alltså alla djur jag har haft som inte finns längre. Det är typ det som är det första jag kommer på. Min mormor saknar jag. Har du något du saknar, Olivia? Jag vet inte. Alltså jag kan sakna min pappa väldigt mycket. Just det här. Han var inte perfekt. Men han... Det är just det här att han kommer ju aldrig få veta vad det blev av mig. Så sett. Mm. Och nu blev det väldigt mörkt, men alltså det är liksom så här... Nej, men jag förstår vad du menar. Han kommer ju inte vara där om jag typ gifter mig eller... Alltså de här stora milstolparna i livet, eller vad man ska säga. Och det kan jag liksom känna mig, vad ska man säga, berövad ifrån. Ja, en kram till Olivia. Tänkte säga, du kan få min pappa istället, men han bryr sig inte om mig, så han lär inte bry sig om någon annan heller. Ja. Nej, men alltså Siri! Nej, tyst Siri! Oh. Alltså, vad är hennes problem? Nu blir det trädgårdspulver. Ja. Ja. Det var inte meningen. Men det är så livet är, alltså det är... Ibland är det sorgligt helt enkelt. Ja. Hur ofta pratar inte vi om jättedjupa saker? Sen bara, oh, pissa candy. Ja. Direkt efter. Vet ni vilken Hemera är? Så, Är det en av hafflingarna? Ja. Är det hösthafflingen eller är det... Inte båda. Det är det, va? Personen som heter Siri som tittar på detta. Ja. Men nu har jag liksom sagt Siri flera gånger, det reagerar hon inte på. Men när jag säger något helt annat som inte har med hennes namn att göra, för hon vill ju inte prata med mig, hon vill ju bara prata med Olivia, då reagerar hon. Alltså så konstigt. Hur tar man de stora ljusgrejerna? Menar du de jag fångar nu, så tror jag att du behöver börja med att göra uppdragen, för vi såg väl inte dem innan vi gjorde uppdragen, va? Alltså nej. Ljuspupporna, om det är de nej. Du menar med de stora ljusgrejerna, annars vet jag inte. Det är hösthafflingen, ja men det är ju det, men vilken av dem som är Hemera vet jag inte, det har inte jag koll på. För jag kommer inte ens ihåg vad den säga att det är. Jag vill säga att det är den orangea, men jag vet inte. Just det, jag har ju 5 trädgårdspulver, jag kan ju låsa upp en kista nu. Ljuspupporna tar man, ja men man måste göra uppdragen som kommer idag. Och prata med henne så att hon ger en rundvandring och liksom en förklaring. Och sen så kan man börja samla dem. Jag såg ju en kista som gav 160 ljus, tror jag. Vart hittar jag den här kistan nu? Den som den är var där någonstans. Jag är ger 116. Den som är vid vattenfallet gav väl typ 128, tror jag. Ja. Sen har jag inte brytt mig så jättemycket om att titta på de andra. För jag bara, inte byta, jag har inget riktigt. Eller om det var 116, jag vet inte. Men jag såg en som gav lite mer än de andra. Och jag bara, den här ska jag komma ihåg vart den ligger. Kommer jag ihåg vart den ligger? Nej. Den säger är den blåa-ish. Okej, okay, men så då är det den som är orangig, som är Hemera. Jag har inte tänkt på det, för att jag tittar ju inte på dem som magiska, förutom när de råkar vara magiska när de går in. Sen ändrar ju de till omagiska. Ja. För jag tyckte mycket bättre om dem som omagiska. Finns en som ger 200. Och vart är denna, Ruby? Har gjort uppdragen
etc. Men förstår inte hur man tar de stora ljuspupporna. Det är bara att springa och samla dem. Om du har gjort uppdraget så är det bara att springa runt och leta. Ja, den där som ger 200 vill man ju hitta. Det är den man ja, vill ha, liksom. den var... Nu har ni Olivia på kroken. Alltså, det är ju så någon som är beroende av olagliga substanser. Ja. Du kan sluta när du vill bara inte. Okay. Precis som du. Vad har jag gjort? Jag håller inte på med något. Det är ju du som är mycket vildare än vad jag är. Är jag bara 184 puppor? Kommer inte ihåg var den är. Skulle komma ihåg den, ja. Åh nej! Nu finns det människor på Jorvik här. Välkommen tillbaka till civilisationen. Ni är mina idoler, men alltså söt. Mm. Vad ger kistorna? De ger ljus. Ja. Står igen och klickar på musen och Emil får inte den. Börjar starta om datorn. Det är ju någon ljuspuppa vi typ vailil precis har jag märkt som den är stor och lysig. Men jag kan inte... Missy säger hej. Men jag kan inte ta den. Så jag vet inte om den är en sån här typ ljussak som man lyser upp eller låser upp senare. Missy, du distraherar. Du distraherar mig, Missy. Hon får sjunga hur högt hon vill. Malin. Men hon sjunger ju inte vackert. Jo, det är ju bara ett mjäk. Jag tycker att hon gör sitt bästa och det är det viktigaste. Hur får man trädgårdspulver? Du fick dem genom att låsa upp på den andra som inte jag valde. Runologins väg, där kan du ha chans att få trädgårdspulver om du springer i lövhögar. Så jag har låst upp det. Så att jag har fått, jag köpte en, sen gjorde jag en quest där jag fick 3 trädgårdspulver. Och sen så har jag hittat 2 i lövhögar. Nice. Vad gör ni när ni spelar själva? Kolla på film, lyssna på musik eller vad gör ni? Jag sitter oftast och kollar på YouTube eller på film. Jag är inte jättemycket för serier längre. För att ingenting ändå är i klass med Breaking Bad. Så att förstår jag. Ja. Så det är typ det jag gör. Sitter och kollar på YouTube, dokumentärer på YouTube eller på film. Vad gör du med det? Alltså, ofta så sitter jag ju på Discord för att prata med någon. Men annars, alltså jag är mycket mer för att sitta och bara lyssna på typ spelljudet. Men det har och ju sen, igång också. Men sen beror det på lite vad jag gör, för typ som nu när man gör en sån här farming, då kan jag dra igång någonting i bakgrunden, antingen musik eller någon YouTube-video eller något sånt där. Jag vill ju gärna ha film, men... eller, alltså film eller video och musik och spelmusiken. Ja, det gör ADHD is showing there. Nej, men det ska vara liksom... Det måste så här klia alla hjärnceller samtidigt, annars så blir det tråkigt och tröttnar jag. Då är det inte Vad har ni för dator? Alltså jag har en stationär dator och jag har gjort en video om exakt allt jag har i datorn också. Den är inte jättegiv, så den ligger fortfarande ganska högt upp om man är nyfiken på att veta exakt vad, men en stationär dator. Ja, jag har en stationär som, alltså den är liksom ihopplockad, det är liksom inget så här det här märket, utan den är ihopplockad. Mm. Så jag... Det är inte liksom, det här märket har jag. Mm. Och den här modellen. Det är, utan, här. Det är ett ihopplock av saker jag vill ha. Ja. Saknar hela min familj. Saknar min katt som heter Lisa. Som skulle bli 19 i december. Men hon blev 16 år. Hon har en njursjukdom. Men nu har jag 3 nya katter som bor hos min mamma. Mm. Alltså det är ju det värsta med djur. Att de inte lever lika länge som hon själv. Ja, det är ju... Det är ju nackdelen med djur. De ger så mycket, men de... det är inte kul när de försvinner från ens liv tidigare. Hur mycket ger den här då?
Vad brukar ni kolla på YouTube? Nej. Alltså okej, okay, den ger 120. Jag tar... Oj, oh, jag fick 300 häst-XP för att låsa upp en kista. Nej, nice, vad duktig du är. Jag brukar titta på Olivias YouTube-kanal. Hon heter Hailey Green River. Nej, men, jag går in och följa henne. Det gör du inte alls. Det gör jag ju. Jag tittar på alla dina videor. Det är fullständigt olagligt. Nej, jag gör vad jag vill. Vad ska du göra? Kom hit och stoppa mig. Nej, man får inte det. Alltså när jag inte tittar på Olivias videor, vilket är det jag tittar på mest, så brukar jag titta på... Tyst nu Olivia, jag pratar. Då brukar jag kolla på typ så här urban exploring. Alltså när de upptäcker så här, ja, men övergivna platser. Eller så tittar jag på typ djurvideor. Jag älskar att kolla på stallvideor. Alltså så här stalltour där de visar sina stall som är inte i Sverige. För det är så kul att se hur hästhållningen ser ut i andra delen av världen. Eller så sitter jag typ och lyssnar på musik. Du är ju lite mer typ dokumentärig, eller vad man ska säga. I dina, jag gillar att kolla mer på typ gameplay och, eller spelvideos. Mm. Ja, det gör jag bara om det är en quest jag inte fattar i ett spel. Ja. Men det är liksom så här, alltså det spelar ingen roll om det är ett ämne jag tycker är intressant. För jag kan ju sitta och kolla på en dokumentär om typ, jag vet inte, vindruvsodling. Kommer jag någonsin odla vindruvor? Alltså antagligen inte. Är jag intresserad av det? Faktiskt inte, nej. Men jag tittar ju ändå på det för att det är spännande att lära sig saker. Jag är tillbaka efter lektionen. Välkommen. Man får skaffa en sköldpadda. De kan väl leva i typ 70 år. Jag tror de kan bli ännu äldre. Mm. Men då vill man verkligen skaffa ett sånt, alltså ett djur man kommer överleva också. För att veta att man själv blir äldre, då kan, du har ju ingen garanti på att nästa person som behöver ta hand om djuret kommer att ta hand om det bra. Nej. Det är lite så här. Nu ska vi se här. Nu kan jag lämna in lite. Oh. Här har Olivia lämnat pant. Moget Olivia. Nej, det har jag inte. Som ni ser så städer jag efter henne. Nu ska vi se här. Kurs blir 2 på lördag. Gud, vad ska bli bortskämt. Åh, det är så mysigt ni gör och fyller år. Okej, level 2. Vi låser upp den här. Älvflugor finns gömda överallt i skogen för de som vet vad man ska leta. Nu finns en chans att hitta eldflugor i lövhögar. Men vi tar den. Lås upp. Jag behöver 300 puppor nu för att låsa upp så att jag får XP för mina puppor. Samma här. Eller jag behöver 250. Nu ska här... Hasslas. Hassel. Oj, det är typ jättemånga fler nu. Jättemånga fler. Kändes som eldflugor, kändes det som. Ja. Eller jag hade liksom en ett hal här. Åh, men jag tror jag precis låste upp att det var lättare att hitta dem och att de kunde finnas i lövhögar. Jag klarade provet. Grattis. Låste precis upp irrbloss kunna gömma. Den stora superpuppan är ett irrbloss. Åh! Oh. Oh. Det var det jag misstänkte. Nu ska här samlas. Min bror har en liten sköldpadda. Min bror hade också en sköldpadda. När jag var liten. Sen gav man bort dem. Till en släkting. Det är lugnt. Vad ger den här kistan? 116. Jag letar fortfarande efter den där 200. Det är nu det inte finns någon ruby. Bara sammanfattning, vad har hänt i dagens uppdatering? Jag hoppade precis in i liven. Ja, man får absolut vara med. Det är bara komma häng på bara. Vi bara springer runt och samlar ljus. Det har kommit ett uppdrag i Hollow Woods där du blir introducerad till Winna, heter hon va? Sunburn. Mm. Och hon kommer lära dig om de här olika sakerna som du kan göra för att bygga upp olika, tre olika fraktioner. Men det verkar bara som att man kan bygga med två. Jag vet inte om man behöver låsa upp mer på en fraktion för att låsa upp den. Trädgårdspulver. Och sen när du har gjort de första, alltså när du har pratat med henne, så kommer du att kunna börja samla såna här eldflugor, alltså ljus. Vad heter de ens? Ljus. De heter bara ljus.
Och då kan du använda dem för att låsa upp ännu mer saker vid den här stora stenen. Där allting sker. Ja. Och så, jag vet inte om det var en bra sammanfattning, men det är det. Nej, och ljusen verkar ju vara valuta för att kunna köpa belöningarna också man får som man låser upp. Så att det verkar som att det är mycket farming kommer behöva ske, men det är rätt chill farming. Ja, men det är bara rida runt och hästen får ju upp ett uppdrag, tänkte jag säga. Den får ju ögonblick under tiden, så ta inte en maxlevelad häst är mitt tips. Ja, och sen om du låser upp mer så kommer den ju ge häst-XP när man samlar eldflugorna, eller ja, ljusen. Och då vill man ju definitivt inte ha en maxlevelad häst. Titta vem jag har hittat. En bug? Det där är den. Kan du ge den för bug? Ja. Ja. Och Black Weekend erbjudande precis hästbasar. Jag tyckte den var så underwhelming, så jag bara... Det var bara magiska hästar. Och jag har ju köpt alla magiska hästar som har kommit till spelet. Jag förstår ju att det kanske är kul att de är billiga. De kostar runt mellan 400 och 500 starcoins typ. Allihopa. Och sen så finns det de magiska husdjuren där hästarna finns där också. Och sen är det lite kläder, men det är bara druidkläderna. Alltså ja. Druidsätten. Nej, men Midnight, det där var inte ens ett farligt stup. Så, ja. På tal om djur, vet inte om det har frågats innan, men vad tycker någon av er om spindlar? Det är ett av mina specialintressen och brukar tycka det är kul att höra vad folk tycker. Där är vi väldigt, väldigt olika. Jag tycker spindlar... alltså, de är ju okej i spel. Det är inte så här att se en spindel så springer jag åt andra hållet. För vissa är ju så här, de kan ju inte ens se en spindel i ett spel utan att de blir jätterädda. Jag klarar av dem i spel, men jag tycker de är jätte obehagliga i verkligheten. Jag vill inte vara nära dem. Jag kan titta på dem på håll. Men det är ju liksom lite Hulk smash när jag ser en spindel, tyvärr. Man får inte det. Jag skäller på Olivia varje gång. Jag tycker om spindlar. Jag tycker de är söta, både små och stora. Och sådana här som man har som husdjur tycker jag är jättegulliga. Det är som visar när man får klappa på dem i djuraffären. Jag hade velat ha en spindel. Jag vet inte liksom var den skulle bo. Åh, bra detektiv att... det är som letar efter 200-kistan. Det kommer en sån här ny urban legend. Bara, det finns en kista någonstans i skogen som ger 500. Du måste se Emily spindlar alltså. Oh. Ja, jag vill se. Det är alltid så kul när Olivia ser en spindel hemma hos oss. En sån här vanlig liten husspindel typ. Och hon bara, jag bara, du får inte döda den. Och så står hon där och tycker att det är jättejobbigt för att hon inte får döda den. Och jag bara, nej, han bor här. Ja, men jag vill inte... jag vill inte att de ska kräla på mig. Jag tycker det är jätteobehagligt. Alltså, jag vill ju inte ha dem i ansiktet. Men det gäller ju alla saker. Alltså, jag vill ju inte ens ha mina egna husdjur i ansiktet. Alltså min hund får inte slicka mig i ansiktet till exempel. På samma sätt vill jag inte ha en spindel i ansiktet, men annars bryr jag mig inte. Alltså det här med att ha djur i ansiktet. Min ena katt Ovis. hon kom i morse klockan 8 tror jag. Och bara, alltså skönsångade rätt i ansiktet på mig. Alltså hon var typ en millimeter från min näsa och bara, wä! Hon sjunger så bara... fint, hon är så duktig. Oj, vilket lagspike det blev. Helt plötsligt. Jag vet inte vad som händer här. Men tydligen så, jag vet inte riktigt hur väl det stämmer, men det är ju tydligen att katter sover ju inte lika tungt som människor. Så att de blir ju oroliga att vi har typ... somnat in. Nej, men nej. Och därför börjar skrika på oss bara för att se så vi inte har. Åh oh, nej. Ja, men bara för att se så vi visar typ tecken på liv. Um.
Så jag får, jag kan liksom inte vara sur på henne när jag liksom tänker på det. Mm. Men det är lite så här när klockan är jättetidigt och hon bara, wäh! Hallå? Min lövhög gick inte sönder när jag sprang. Måste jag springa en viss? Nej, du måste ha galopp i alla fall. Den spricker inte om du bara travar. Jag har gjort efterforskning. Du har det. Nej, det är så olika så här. Jag undrar vad som triggar det. Att man kanske tycker att vissa gör det obehagliga eller att man till och med har en fobi för dem. Medan vissa inte. Det är som ormar. Vi hade ju ormar innan. Och min kusin var ju inte glad. Och sen så fick hon sova med dem. Alltså i samma rum. Deras bur stod liksom i samma rum. Och den var ju alltså de kom inte ut. Nej, för ormar har jag inget problem med. Nej, inte heller. Alltså jag hade inte velat hantera en giftorm. Men det är ju just för att den är giftig. Det är ju inte för att det är en orm utan för att den är giftig. Nej. Ja, men samma här. Jag tycker Misty sjunger jättefint. Det tycker jag också. Jag förstår inte vad Liv håller på och klagar över. Hon har ju åtminstone en ton. Mina katter, den ena hon säger typ meh. Hon kan ibland låta lite. Förutom när jag går ut och jag går för långt hemifrån. Tycker hon då, alltså för långt från huset. Då ska hon valla in mig. Så hon går efter mig, cirkulerar runt mig och skriker. Sen är hon inte nöjd förrän jag har gått in. Och min andra låter som en fågel. Detta med fobier är så intressant. Läsa om det i psykologin. Ja, jag tycker det är jättespännande. Jag har inte bestämt hur länge vi ska ha live. Faktiskt. Ja, det enda jag vet att jag behöver göra är att jag vill åka och köpa hönsmat. Men det behöver jag inte göra riktigt än. Men jag vill hinna göra det innan jag ska vara med på eventet. Det är ju det här som är liksom nackdelen med att bo en bit ut på landet. För att det tar ju... Ja, men 40 minuter i alla fall skulle jag nog säga att det tar. Åka in till stan, enkel väg. Och sen ska man handla. De har inte den hönsmaten där jag bor, eller? Kanske. För jag har ju en granngården hos mig. Jag tänkte om... Alltså visst, det är lite närmare, men samtidigt då... Om jag ska handla annat också, då tänkte jag passa på att handla samtidigt. Ja, det är för sig sant. Nej, jag tänkte mer om du... Alltså om du inte orkade att du kunde be... Men Magnus köper på vägen. Ah, ja, jag funderar på det också. Men jag behöver ändå handla. Mm. Alltså det är där när man har nackdelar med djur. Att man kan hitta en liten fläck med kiss. Eller en liten plutt med bajs någonstans. Så bara, ja, hopp. Alltså man blir ju väldigt desensitized. När det kommer till liksom... Och samma med att prata om vad det är för form och liksom alltså allt sånt där och bara ja, men det var bra. Det var bra idag. Lycka till på lektionen. Och jag tror främst om man är typ hästmänniska där är ju alltså avföringen väldigt viktig att hålla koll på. Så då känns det liksom som att man man blir lite besatt. Ja. Åh, jag tycker den ska vara gulbrun som en goldie. Vad är den här? Är det här samma kista som jag har tittat på typ 4 gånger nu? Ja, det är det ju. 124. Jag har 156. Jag behöver ju dubbelt så mycket för att... Nu får vi lägga på ett kola med samlandet. Åh, jag måste testa en grej. Mm. Jag ska testa om man kan fånga lyspupporna i en tävling. Ja. Ja. Nu rymde den igen. Det är så busig hon. Nu ska jag fortsätta redigera. Bye bye, hej då. Hej till. Jag hoppas jag är sjuk imorgon, då ska jag redovisning. Nej men åh. Åh, man kan fånga den i tävlingen. Nice. Hata muntlig redovisning. Mm, jag tyckte det berodde lite på vad det skulle redovisas om. Men alltså jag hatar att prata inför folk. Alltså, usch. Alltså det är det människor jag känner, då är det lugnt. Jag skulle liksom kunna ställa mig och hålla en föreläsning typ för klubben. Eller så. Däremot helt främmande människor, absolut inte. Jag hade ju fejkat ett astmaanfall eller någonting. För att slippa. Jag har inte astma så jag hade fått fejka bra. Jag hade fått fejka bra.
Nu står det att du har haft live i 18 timmar. Ja, ni ser, jag är ju väldigt flitig med mina livestreams. 18 timmar. Vad står det för dig, Olivia? 109 minuter. Ja. Har du streamat? Här uppe har jag inte varit så mycket ändå, så vi kanske ska leta där uppe med. Men när jag gick och tar dem i tävlingen. Ja. Verkligen. För man kunde väl inte ta pant i tävlingar, va? Eller kan man det? Jo, det tror jag. Däremot så fanns det ju en bugg när blommorna inte hade funnits så länge att om du tog en blomma i tävlingen så kunde du inte slutföra tävlingen. Alltså du kunde inte lämna in tävlingen när du hade ridit i mål. Mm. Det kanske var det du tänkte på? Ja, det var det nog. För mig har du streamat i 3 timmar. Ja, jag är jätteflitig. Vi har inte bestämt hur länge vi kommer streama. Så att vi har ingen tid att säga liksom. En stund till antar jag. Mm. Allt beror på Janni. Eller Olivia. Jag har... Det var inte meningen. Jag har bunkrat upp så jag har... Jag dricker och sen så har jag ett litet mellanmål jag kan ta sen. Jaha, du har ett litet snack du. Mm. Alltså jag har ju för sig choklad vid datorn men det är jag inte så sugen på. Jag vet inte vad jag vill ha riktigt. Jag har inte bestämt mig. Jag fick inget ur min lövhög. Ja, det är en stor besvikelse när man springer in i en lövhög och inte får någonting. Finns en med 138 men ska leta och hitta den med 200. Ja, men 138 är ändå bra. Ja, det är ju bättre än 116 eller vad det nu var. Jag hittade... Häromdagen var jag så dum att jag sprang i skogen, såg inte en stubbe så snubblade jag på det. Har nu ett jättestort blåmärke på knät som är känsligt mot allt. Nej men aj. Oh, här är en kista. Vad gör den här? Jag hittade godis på mig. 102. Sidan. Gud vilket dåligt fynd. Jag ska jobba mig lite högre upp tror jag. Och jag har hela munnen full med lakrits just nu. Du får... Jag behöver typ 50 ljus till. Sen tror jag att jag kan låsa upp så jag får häst XP. Oh, nice. Jag håller på att skriva en berättelse om två tjejer. Jag älskar att skriva samtidigt dikta upp på er live. Åh, oh, mysigt. Mm. Men det tycker jag är så mysigt. Alla så här försöker pyssla lite med sitt liksom. Ja, men man spelar ihop fast man inte spelar ihop, eller precis. Vad man ska säga. Men det är så som vi brukar göra. Alltså, vi kan ju sitta och spela 4 olika spel om vi sitter och pratar 4 personer på Discord. Ja. Och sen är det så mysigt när alla har olika streams igång så man så här hoppar emellan och kollar på allas olika. Jag är på jakt efter den där kistan till dig. Inte för att jag kan öppna den, men jag tänkte att det kan vara kul att hitta den. Ja, jag kan inte öppna den just nu för jag gav upp så jag har slösat mina 5 trädgårdspulver. Men jag har i alla fall ett trädgårdspulver. Ja, jo, men precis, bara så man vet vart den är. Oj, jag fick 2 fruar. Fruar? Vad sa du? Nej, jag blev så exalterad. Så jag fick 2 fröer ur en lövhög. Åh, nice. Så jag har 12 fröer nu. Det är så mysigt att kolla på er medan man sitter inredd med 3 filter och 2 täcken av varm choklad i soffan. Åh. Men alltså det är ju så här verkligen, man blir ju, man är ju så kall i början av vintern för att man är inte van med kylan och bara Jag hittade en kista som gav 138 nu. Men det är fortfarande inte den där 200:e kistan. Vad ska man göra med fröna? Man kan inte göra någonting med dem än verkar det som. Utan vi får vänta lite och se. Ja. Hallå? Kom hit! Har du... Hur många fröer har du? 6 stycken. Oj. Jag har 12. Men jag är... Men gjorde inte du att du kunde hitta fröer? Eller nej, det var inte det. Vad var det du gjorde att du kunde hitta från lövögar? Trädgårdspulver. Jag hittade trädgårdspulver nu. Nice.
hade ju varit sött om SSO kunde lägga in lite mer fåglar som husdjur. Örnar hade varit så kul. Ja, det hade varit kul. För er som undrar hur man gör pusslarna med runstenar, man måste ta ett gult uppdrag som man får av Jade efter att man byter in ljus. Ja, det var väl det du höll på med, Olivia? Mm. Jag har dock inte hittat ett till pussel, så jag vet inte. Jag har bara liksom hittat ett pussel. Mm. Så jag vet inte riktigt hur det funkar, men jag har gjort ett pussel. Vad ger den där då? Är det där? Ja, det är 116 kistan. Vad har ni gjort idag förutom liven? Ingenting, helt ärligt. Jag vaknade upp. Sen låg jag och tittade lite på TikTok. Och sen skrev Janne att man kan spela. Jag vaknade, sen var jag ute med min hund en liten stund. Men det var jättekallt. Och sen så har jag typ suttit vid datorn och spelat lite WoW. Och sen så gick det typ att spela. Så det är typ det jag gjort. Jag har inte gjort så mycket än idag. Jag har inte haft något att göra, det var jätteskönt. Jag bara såhär, nej. Hitta ljuspupporna som jag trodde var 200 men var 120. Åh! Oh. Längta till nästa år på sommaren typ. Jag ska på Sweden Rock. Åh, vad kul. Oj, jag kan samla eld. Jag behövde låsa upp en till innan jag kunde få häst XP. Så nu kan jag prata med Reynash. Ja, eller Ranch tycker jag vi kallar honom. Jag vet inte om okay. Man ska uttala ord. Eller vill du jag läser om hans quest? Healy, du har sett eldflugorna. Nu ska du få lära dig om Irbloss. Irbloss är små varelser som inte är så lätta att se. De gillar att förklä sig som eldflugor, men när du kommer närmare kanske du märker skillnaden. De här irblossen är snabba med sina vingar. När du närmar dig flyger de iväg, men se till att följa efter snabbt för de leder dig till dåda skattgömmor. Nu är det dags att hitta ett irbloss. Okej. Mm-hmm. Jag har inte gjort så mycket för jag är sjuk, krya på dig. Jag sitter på bussen med högsta ljud för att störa alla. Åh, nej. Hej alla på bussen. Hoppas ni har en bra busstur. Hej alla bussförare. Det är förhoppningsvis bara en. Eller antagligen. Det där är ett irbloss förklätt till en eldfluga. Skynda, följ efter det. Gud, vad snabbt det var. Oj. Sa han inte att det skulle vara snabbt? Jo, men... Jo. Åh, trädgårdspulver! Åh! Oh. Mhm. Den flög in under en stubbe, så... De här stubbarna du brukade gömma dig i förra veckan. Men vad fick du liksom? Jag vet inte, jag är på väg tillbaka till honom. För jag tror man får 30 häst XP. Mm. Bra jobbat, Taylor. Kom ihåg att hålla ögonen öppna. Vilken eldfluga som helst kan visa sig vara ett irbloss. Agera snabbt för att fånga dem. Okej. Okay. Oj, vad många eldflugisar jag har nu. Mm, jag och Olivia valde att göra två olika, alltså gå två olika vägar med det där. Så du kanske kan förklara hur du hittade trädgårdspulvret. Du har lite bättre koll på det. Jag har ju inte fått något. Jag valde runologens väg först. För att jag tror det är i steg... Vänta, jag springer tillbaka till modestenen för att kolla hur jag har gått. Så kan jag förklara lite. för jag kommer inte ihåg om det var i första... Nu ska vi se. Jo, det är i första, alltså level 1, så uh,
du låser upp själva runologens väg och sen så under där finns det typ som ett löv, en lövikon. Och där gör du så att du får chans att låsa upp reggårdspulver när du springer i lövhögar. Så det är så jag har fått mina trädgårdspulver hittills. Genom att springa i lövhögar. Dropraten verkar inte vara jättebra. Men den... den funkar. Nu har jag jättemycket lövhögar helt plötsligt. Jag har haft lite dåligt med lövhögar typ. Och nu är det jättemånga. Från ingenstans. Det känns lite konstigare. Nej! Hallå, kom hit. Nu åkte in i träd. Jenny, vad äter du? Du äter väl inte någon giftig blomma som i The Forest? Nej, jag äter lakritsgodis. Ett till trädgårdspulver. Nice. Jag behöver ett trädgårdspulver till för att låsa upp en till kista. Har ni hört teorin om att platsen i Hollow Woods är där det är en minnesplats är för Violet? Jag tyckte det var väldigt fint. Ja, alltså jag har sett teorin. Jag fick upp den på TikTok. Och jag vet, alltså det hade varit jättegulligt, men det känns typ som att då borde de ju ha gjort... Nej, jag vet inte. Alltså det känns som att de borde kanske ha skrivit ut något eller någonting, för att det var verkligen så här, ja, men det är 23 blommor här för att hon var 23 år gammal. Och så, jag vet inte, alltså det kändes kanske lite långsökt, men det hade ju varit väldigt fint om det hade varit så. Men då tycker jag samtidigt att de skulle liksom ha uppmärksammat det lite. Ja. Ett irrbloss. Hur många hästar har ni att levla? Jag räknade igår, jag hade 4 hästar tror jag. Eller något sånt. Jag har tappat räkningen. Du har varit vild igen och så. Mm. Men det, alltså, men det gud! Ju... Vad är det med dig? Vad har du på med? Irrblosset är jätte... Men ja. Gud! Ja, men irrblosset är jättesnabbt. Ja. Oj, jag fick jättemånga lys av den. Vad ska man fokusera på när man köper en stationär dator? Det beror helt på vad du ska ha datorn till. Ja. Alltså det beror helt på vad du har för budget skulle jag säga. För annars så finns det liksom ingen gräns på hur mycket du kan kräma på i datorn. Jag krämade på ganska bra bara för att jag ville ha en dator som höll länge och inte en precis. Som jag behövde byta ut saker i efter ett år typ. Mm. Nej, men framme här. Mm, absolut inte någonting med mindre än 8 gigram. Jag skulle inte köpa... Vänta, jag måste sluta äta godis i streamen. Jag blev hungrig. Jag skulle inte köpa en sämre dator än med en i7 om jag skulle köpa en ny idag. Det är alltså processorn. Och sen, alltså det är så olika vad man vill göra med datorn. Mm. Vill du spela typ Star Stable och Sims, då behöver du inte en värstingdator. Ska du spela mer krävande spel om du ska redigera och greja och så, alltså då menar jag videor och liknande. Då behöver du lite mer datorn. Men det är, alltså det är jätteolika vad man ska ha den till liksom. Ja. Vad är ert favoritgodis? Olivia gillar äckliga choklad. Godisar. Jaha, det är gott för sig. Vadå äckliga godisar? Men de gula godisarna i tuttifruttipåsen, de tycker du om. Jag tyckte inte det var schysst på Halloween. När alla... Men när Nemo hade köpt sånt här frystorkat godis och bara... Olivia, du gillar ju sånt här gult godis. Och så var det typ så här, for shame! Vad gör du? Jag hittade en... oj, jag har 2 stycken irrbloss här nu som åker runt. Mm-hmm. De åker runt i... runt sommarhuset. Mina löv i lövhögen som faller från träden är som rosa kuber. Åh nej! Testa och reparera spelfilerna på launchen. Logga ut och testa och reparera spelfilerna. Vad gör man, man får 20 ljus av irrbloss. Mm-hmm. När man fångar dem. Jag måste få
fortsätta låsa upp här. Har ni haft någon konflikt i klubben under alla år den har varit aktiv? Ja, alltså det är klart, det är ju ofta som, eller ofta ska jag inte säga. Men när man är så många människor så det är ju nästan oundvikligt skulle jag säga att det inte finns någon gång när man inte tycker lika och inte tycker samma saker är lika viktigt, alltså sådär. Ja, det är ju... Jag tror inte det går att undvika helt ärligt. Nej, sen får man ju bara se hur man löser det liksom. Mm, reparera spelfina gör du på launchen. Jag vet inte exakt var det står. Skulle du kunna... Nej, det kan du inte. Då måste du logga ut det var inget. Ja. Men det ska finnas på launchen. Jag kan tänka mig att det är typ som ett kugghjul. De gör ju om launchen hela tiden. Ja. Tips att få bort hicka, ja det undrar jag med. Jag får alltid säga massa tips, men det hjälper aldrig för mig. Det kom en reklam som hette Be the Thunder. Jag trodde det var Janni som tog upp en text. Då det stod typ Be the Thunder Dance Circus is Pro eller något. Men fan, det är bäst. Ge mig trädgårdspulver. Nej. Jag har 286 ljus nu. Så jag behöver några till innan jag kan få XP för att samla mer ljus. Så just nu samlar jag ljus för att kunna samla mer ljus. Har du låst upp earblossen? Nej. Det har jag inte. Nu blev det dåligt med ljus här. Hallå? Ge mig mer. Nu blev det dåligt med ljus här. Ja, men det kom helt plötsligt väldigt mycket färre ljus. Jag vet inte vad som hände. Just nu håller jag bara på att leta efter lövhögar för jag vill låsa upp en till kista. Mm. Jag undrar om de här små runstenarna kommer att ha någon betydelse sen för det här. Mm, jag tror det. Jag antar att det är runologin. Mm. Att man låser upp fler. Spännande. Mm. För mig brukar det funkar att dricka små klunkar av vatten med många, och ibland funkar det att hålla andan så länge man kan. Alltså grejen är att jag har försökt med det där, men då blir det typ bara som en så här superhick istället. Det är som att det bara laddar och jag bara, ah, nu är det borta, och sen så blir det en attackhick. Hur får man XP? Alltså man kan få häst-XP om man har gjort kommit upp tillräckligt högt i level. Men det verkar ju vara något som fanns i båda fraktionerna, eller vad man ska kalla det. Mm. Ja, jag har gått både också. Jag har både gått på fantasins väg och runologins väg. Mm. Jag har fokuserat på fantasins väg, men jag har inte kommit så långt än. Jag har följt på mig så mycket annat. Man kan låsa upp nya hår. Ja! Jag är så taggad på att se hur det ser ut sen. Det ska bli jättekul. Du vet fan vad man ska göra hela dagarna. Ja! Jag vill sitta här så mycket med det här. Och levla hästen samtidigt typ, när man springer runt. Det funkar inte att reparera spelfilerna. Nej, då vet jag tyvärr inte. Man kanske skriver till Star Stable. Mm. Vi har haft live i strax över 2 timmar. Den går så fort när man samlar. Ja, vi samlar och samlar och så. Här uppe har jag inte varit. Här känns det som att det borde finnas en sån där liten kista, men det gjorde det inte. Nej, går vi härifrån? Tror man är ledig fram till måndag nästa vecka, eller jag var fast med detta nu. Ja, alltså. Oj, oj, oj. Det här kommer ju ta upp mycket tid. Vi ska samlas. Oh, det var en iriblossi. Iriblossi. Jag undrar om det kommer komma fler kistor senare. Eller om det här är liksom långa. Vad skulle du säga? Jag har förlagt mitt irblås. Åh nej!
Jag var tvungen att springa runt en sten och sen tappade jag bort mitt irrbloss. Oh, nu kan jag... Jag kan få häst-XP nu. Oh, är det nice. Värt att låsa upp 138 kistan? Jag vet, alltså jag har inte låst upp några kistor än, så jag har ju liksom inte så här haft koll på dem. Ska ni slash har ni varit på DreamHack? Ska dit med mina två killkusiner? Det ska bli superkul. Jag har varit på DreamHack några gånger. Både jobbat i monter och haft datorplats liksom över en hel helg. Men jag funderar på om jag ska köpa dagspass kanske i år. För jag tänkte inte ta med mig datorn och åka dit. För att DreamHack är helt ärligt inte vad det var förr. Det är inte riktigt samma grej, men det är fortfarande kul att åka dit och kolla på mässan och så. Jag har aldrig varit på DreamHack, så jag vet inte. Jag är inte lika cool som alla andra. Nej, men. Sluta. Hur skriver Mattias så? Ja, du får kontakta dem via hemsidan. Googla typ Star Stable Support eller någonting sånt där. Ja, det är lättaste. Det är svårt att hitta på hemsidan, det är inte alls logiskt. Jag är lite sur över mitt irrbloss jag förla. Knepet att hitta irrbloss. Jag kanske ska ta det istället för att hitta STXP. Jag kan inte hitta. Varför tror jag att jag kan gå dit? Jag får ju gå dit så. Nu behöver jag samla mer igen. Ja, jag får XP nu. Det där konstigaste drömmen min var att jag drömde om Janni. Jag föreställer mig en egen Janni utan att veta hur det såg ut i den. Hur såg ut i din dröm? Nu. Now we're cooking. Jag ska läsa uppdraget här bara. Hailey, du har sett eldflugorna. Nu ska du få lära dig om irrbloss. Det var ju det jag läste innan. Mm, men nu läser jag den igen. Irrbloss är små varelser som inte är så lätta att se. De gillar att förklä sig som eldflugor, men när du kommer närmare kanske du märker skillnaden. De här irrblossen är snabba med sina vingar. När du närmar dig flyger de iväg, men se till att följa efter snabbt så att de leder dig till dolda, för de leder dig till dolda skattgömmor. Nu är det dags att hitta ett irrbloss. Okej. Som du såg ut när du gjorde din familj i Sims. Ja, sluta just skolan. Skönt. Min bonusmamma har inget vatten i spelet. Star Stable vill inte hjälpa. Jag är så glad att jag inte är en av dem som har fått buggen. Ja, alltså det är jättemärkligt tycker jag det där. Vilka som får vissa buggar och inte. Mm. Ja, jag ska vara där. Men det är massa... Jag måste ta de här lyspepparna först. Så... Och sen ska vi upp dit upp alltså. Jag vet att Malin, alltså Malin Vanley, hade ju problem med vattnet jättelänge i Star Stable. Ja. Utan att de löste det liksom. Så konstigt. Okej, hit bort ska vi. Oj. Hallå? Åh. Oh. Där är ett irrbloss förklätt till en eldfluga. Skynda, följ efter det. Okej. Men hallå, du kan inte svänga. Det är kobra här, ursäkta. Irrblossen är jättevilda. Men, det är ju en sten och grej. Ja, den pausar. Ja, ah, nice. Här var ingen skatt. Jo, men du får 20... Alltså när... Men jag trodde det skulle vara skattkista! Nej, du får bara... Eller bara, men du får 20 ljus när du tar. Buggarna kan bero på dator, tror jag. Alltså, inte helt! För jag vet, alltså jag har ju fått vissa konstiga buggar också. Alltså, min dator ska klara Star Stable helt utan problem. Och ändå har jag fått så här märkliga grejer. Har ledsnat på att rapportera in buggar, för det känns som att antingen så får man automatsvar och sen görs det inget åt, eller så skyller de på min dator eller mitt wifi. Det där var ju lite intressant, för att
jag hade ju jättemycket problem med lagg på vissa ställen som in, alltså när Camp Western kom, då laggade det, alltså vi precis, ja, precis uppe på ranchen, då laggade det lite grann, men sen hade jag jättemycket lagg i Dinodalen. Mm. Och det var jättekonstigt, och då skickade jag in en video till Star Stable, och då skickade jag också in min uppkoppling och mina specs i datorn. Och då var det typ så här, de bara, nej, din dator, du uppfyller kraven för att spela så. Och jag bara, ja, det hoppas jag att jag gör. Men då så fick jag liksom inte så mycket svar efter det. För det var som att de visste inte vad de skulle skriva när de inte kunde skylla på min uppkoppling och min dator. Då var det typ så här, nej, men det kan bli lag när det är mycket spel på samma plats. Och jag bara, men det var ju inte det som var problemet. Det här, det, jag är liksom i Dinodalen. Mm. Det var så konstigt. Men spelet blev ju trasigt under kampfesten. Mm. Så det är skönt ändå att det inte har buggat nu. Okej, jag ska lämna in min quest. Bra jobbat, Hailey. Kom ihåg att hålla ögonen öppna. Vilken eldfluga som helst kan visa sig vara ett irrbloss. Agera snabbt för att fånga dem. Okej. Nu springer vi hit bort och tar dem här borta. Oj, det här är ju blåset gillade att klättra. Oj. Ja, ett trädgårdspulver. Jag kan låsa upp en kista. Åh, oh, nice. Hur många har jag? Bara 94 stycken. Nu ska vi se här. Vart var den här bra kistan jag pratade om innan? Vi måste börja komma ihåg var kistorna är. Till andra sidan en liten stund. Jag har skickat till säsongbungen. Ja, det är ju bara hoppas på att få svar liksom. Men det är så irriterande. Min bonusmamma har samma dator som mig för exakt samma saker och så vidare. Och man säger, ja, men det är det som är så konstigt i det jag menar. Att vissa buggar är bara som att de bara kände för att vara på exakt det kontot. Mm. Det är ju som på mitt Nadine-konto. Där har jag försökt komma ikapp lite mer med huvuduppdragen. Och då är ju mina portaler trasiga ifrån... vad heter det? Där, ja, men där man går in till Fripp och liknande. Ja. Så för att kunna göra dem så måste jag varje gång reparera spelfilerna mellan uppdragen. Liksom, för annars så kommer jag inte därifrån. Det går inte att ringa hem. Det går liksom inte att gå någonstans. Så jag bara, ja. Men alltså här kan jag ju inte springa. Det är ju vatten här. Hallå? Hallå? Om jag jagar ett irrbloss, den är helvind. Ja, det är en sån sort. Där borta. Okej. Tror Reina ska uttala Re-an-nesh? I don't know. Nej, jag har ingen aning heller. Alltså, det är ju kul att alla inte heter bara typ Pelle och Lisa. Ja, det enda som blir svårt är ju när man ska... När man måste läsa det högt. Ja. För jag, alltså man vill ju inte så här, om någon, alltså någon heter ju det namnet liksom. Och då vill man ju inte vara den som bara butchar. Nej. Tips, man fick väldigt mycket karaktärs-XP att låsa upp Hemera och Anteia. Återvända för 150 ljus. Oh. Jag har tappat bort alla mina kistor jag har hittat. Jag bara, den här ska jag komma ihåg vart den är. Oh. Tackars Olivia. Ja, men jag har ju mina trädgårdspulver nu. Du är en besatt kvinna. Du måste lugna dig. Wow, tjejen. Nej, jag wowar inte just nu. Wow, tjejen. I ain't got time for that. Oj, det här irrblåset var helvilt. Hallå, lugna dig. Wow, tjejen. Jag tror inte du kan wowa ett irrblås. Jo, det gick jättebra. Du åkte in i ett träd och så tog jag den. Var det en kista här bakom? Why? Jag har inte varit med hela tiden på live. Skulle någon kunna sammanfatta kort vad uppdateringen går ut på.
Ja, alltså du får ett uppdrag där du ska prata med en NPC som heter Winna Sunbeam. Men du kommer få som en liten sten som du ska prata med först, sen kommer du bli skickad till Winna. Och den här stenen låg, om man rider ifrån Will mot Veildale, så låg den liksom typ på vägen, kan man väl säga, eller? Mm. Jag ska bara sluta ramla i vattnet. Och sen så får man en introduktion till det här som vi håller på med nu, där du ska prata med en stor sten. Och sen så kan du samla såna här eldflugor, alltså ljus. Och de funkar som poäng som du kan använda för att bygga vidare på den här med stenen. Där du kan välja olika saker som du vill låsa upp och så. Det låter invecklat, men det är logiskt när man väl håller på med det, skulle jag säga. Ja, det var ändå väldigt simpelt. Springa runt och farma och låsa upp saker, typ. Mm. Jättemysigt. Skrev en hel mening, men det kom bara en smiley utan att jag skrev en smiley hon i. Har ni den svarta perseronnen? Om ni inte har den, om ni kommer köpa den, så har jag ett namnförslag. Vet inte om det finns ESO, men det är en vallack som heter Cassius kanske. Jag tror att det inte man kan döpa hästen till, men det är ett fint namn. Oj. Jag är inte ett jättefan av perseronnen överlag. Nej, så jag... jag har faktiskt inte köpt fler än, jag tror jag har två kanske. Jag minns inte ens. Håret är ganska fint. Åh, har du hunnit låsa upp håret? Åh. Spännande. Samtidigt så är det lite kul att man inte kan se allt i förväg. Ska du sova där nu? Okej. Okay. Ja. Jag tror min hund är lite frusen fortfarande för att han hade gått och lagt sig i fåtöljen och nu krabbade upp och la sig i sängen igen. Mm. Man kan döpa hästar till Pepper och Peppermint. Ja, det är jättegulligt. Jag fick det från vart vill jag gå nu? Som det var en vallack som heter Cassius. Åh. Oh. Oj. Vad var det för bok? Vad sa du? Jag frågade vad det var för bok. Mm. Har ni fått något i vildväven? Nej, det tror jag inte. Men hallå? Nej. Det är fortfarande en bugg där med att de uppdragen blir tillgängliga om och om igen, antar jag. Oh, jag kan låsa upp frisyrerna, men jag vet inte riktigt. Nej. Hopp, hopp, hopp. Oj, oj, oj. Nu går det vilt till här. Vissa fick dagliga typ. Ja, det har varit jättekonstigt. Alltså så länge har det kommit som en bugg, antar jag att det är, för jag tror inte det är meningen. Att man ska få dem om och om igen, liksom. Nej, jag har inga bildvävs. Mm. Nej, jag fick ju också den. Jag fick ju också uppdragen när jag gick upp i level 26, men jag kände bara att nej. Det, nej. Oj, är det blås? Jag har samlat 2000 ljus. Bra jobbat. Jag tyckte det stod 200. Jag bara, det är också bra jobbat. Alla i min klass tror typ att jag skolkar alla dagar förutom måndagar nu säkert. Jag var sjuk hela förra veckan förutom måndag. Och sen den här veckan blev jag sjuk igår och var i skolan i måndags. Men alltså, det är så konstigt att man blir sjuk. Tänk hur mycket baciller som blandas. Tänk hur många personer... Alltså, om vi säger att man är... Säg att vi är 30 personer i en klass.
Mm. Och så har varje, bara för att underlätta då, så säger vi att varje person i den klassen har en bror, en syster, en mamma och en pappa. Nu vet jag att alla familjer inte ser ut så. Men jag tänker liksom hur många personer man träffar och hur mycket basiller som blandas och så. Mm. Så jag tror inte att det är så märkligt att det smittas så mycket. Hemera, åh. Jag har ett uppdrag. Jag har typ 340 XP kvar till över 25. Nice. Janne, du har spenderat 71 501 kronor på Starcoins. Du har haft kul för dem. Ja, och det är ju över 12 års tid också. Om ja. Det nu skulle vara så mycket pengar. Så då blir det inte så mycket. Har du märkt av en förändring i skogen? Något är annorlunda här. Jag kan känna närvaron av Hemera och Anteia. De har inte synts till i skogen på väldigt länge. Det sägs att de magiska varelserna brukar vandra i skogen, men ingen har känt av deras närvaro förrän nu. Jag är säker på att det hänger ihop med skogen och hur dess magi reagerar på dig. Har du märkt av deras närvaro när du rört dig i skogen? Jag tror det. Eller nej? Nej, det har jag inte. Du borde söka efter tecken på att de är här. Aha. Jag ska söka efter tecken nu, Olivia. Oho. I min dressyroutfit, jag känner mig väldigt magisk. Det ska långt bort. Nej, men nu är det ju en... Det var ett irrblås här. Men den är jättesnabb. Hallå? Stanna! Stopp i lagens namn! Okej. Okay. Sådär. Åh, där! Hästen vrider sina öron mot dig. Uppmärksamma din närvaro och iakttar ditt beteende. Hej! Oj, du springer iväg! Nej, stanna! Prr, jag vill bara prata med dig! Hästen försvinner ut i vildmarken. Ja, den sprang in rakt in i en stupe. Ja. Det går tillbaka. Har du låst upp där, Olivia? Nej. Okej. Nej, jag tror inte det stämmer riktigt. Alltså visst, man kan ju räkna på hästarna hur mycket det är. Men det är ju mer än så, för det har ju liksom varit... Man har köpt Starcoins för att köpa kläder och sånt också. Mm. Så att det är ju inte bara hästarna. Vad har ni tänkt äta? Själv ska jag äta tomatsoppa med köttbullar. Jag vet inte vad jag ska äta idag riktigt. Jag är typ sugen på att åka till pizzerien och köpa sallad. Den salladen är så god också. Ja, men jag är mest sugen på kebabsås och bröd. Mm. Okej. Okay. Och som jag trodde så har... Och jag som trodde att du hade gått vilse på vägen tillbaka. Nej, du här går sig inte vilse. Jag är pro på hit här nu. Vad har du fått reda på, Hailey? Ja, du hade verkligen rätt där att man fick mycket... XP... Precis som jag misstänkte, de magiska hästarna dras verkligen till skogen och det verkar ha något med din närvaro att göra. Det verkar som om varelserna litar tillräckligt mycket på dig för att ha tagit sig till Hollow Woods. De verkar dock fortfarande vara på sin vakt. Så vitt jag vet har ingen magisk häst satt sin fot i Hollow Woods på väldigt länge. Det är något speciellt med dig, Hailey. Fortsätt med det du gör bara. Jag bara springer runt som en idiot. Okej. Okay. Håll ögonen öppna, jag anar att det här bara är början. Okej. Okay. Jag gillar att alla... Jag är så kall och jag fryser och sitter i t-shirt. Oh.
Och det är så olika det där. Sen beror det ju på hur varmt man har inne också. Vi har strax över 20 grader nu. Jag kollade innan för jag frös. Jag bara, det är jättekallt. Jag måste ändra på bergvärmen. Men det var inte så kallt. Det var bara jag som har frusen. Jag hade varit ute också. Ja. Blev ostmackor och boj gott? Var hittar man trädgårdspulver? Men kan du få, du kan det hitta det. Ja, du kan få det i uppdrag. Och sen så kan du bygga på runologens träd för att hitta det via lövhögar. Och man, det verkar som man behöver en del trädgårdspulver. För att låsa upp vissa saker. Så att jag tyckte det var värt att låsa upp det. Varför fick jag reklamer med det? Det vet jag inte. Alltså det är så fint att hästen får XP nu. Mm. Ska du levla dina hästar genom att leta ljus nu? Mm. Nej, men jag tror väl jag kommer levla lite normalt också, eller vad man ska säga. Men det är liksom rätt nice att blanda nytta med nöje. Ja, men så här nytta med nöje att man inte behöver välja typ vad man vill lägga sin speltid på. Att även om jag springer runt och samlar så blir det ändå att jag levlar mina hästar. Och sen så får man ju ögonblick och sånt också. Är du nära över 25? Jag? Ja, du får en fråga i chatten alltså. Alltså relativt. Jag har 7720 XP av 10 000. Så det är ju inte jättelångt ifrån, men det är inte jättenära heller. Mm. Men jag tar det kommer bli närmare ju mer jag låser. Nej, men vad gör du? Upp på hästen! Åh! Det var en vild häst där du skulle klappa den som en karaktär hoppa av hästen. Typ. Hur? Nu är det så här dålig utdelning på trädgårdspulver igen. Hur mycket XP fick du för den questen med? Alltså det var ju typ, det var ju några hundra XP i alla fall. Det var några hundra. Ja. Längtar så mycket till jul, sitter och kollar på spoilervideor. Kommer inte säga vad jag ser. Nej men jag längtar också till julen. Mest i spelet. Lite i den också för att kasta av alla ljusstakar och grejer med mysigt. Och äta julmat. Hur mycket var ni i skolan? I mellanstadiet är det att mina betyg inte ska gå vägen då jag varit hemma från terminstart. Vi hade inga betyg i mellanstadiet. Nej, och jag tror väl helt ärligt att dina betyg i mellanstadiet inte bör påverka ditt typ, vad ska man säga, gymnasieval och högstadie. Jag vet inte, man kan ju välja lite högstadie saker. Men jag tror inte det borde påverka det. Och just mellanstadiet, där var jag i skolan typ varje dag, för jag var typ aldrig ett sjukt barn. Och nej, alltså det var inte alls samma sak när jag gick i mellanstadiet, för då fanns det ingenting med betyg. Alltså det var... Nej. Det fick vi först när vi började i sjuan. Ja, samma här. Och då sa de också att sjuans betyg inte typ räknades. Nej, utan det var typ bara provbetyg. Ja, bara så att man skulle vänja sig. Ja, men så att man skulle vänja sig vid betyg. Och sen var det... Alltså när jag kommer nära vildhästarna så stannar min häst. Och sen hoppar karaktären av.
Ja, men du, ska du inte springa fram och klappa dem då eller något? Nej, för de springer ju iväg. Ja, de blir väl rädda för att du kommer farandes. Men jag vill bara klappa dem. Så att då var det ju typ åttans och nians betyg som var de viktigare, eller vad man ska säga. Ja, men det var samma för mig. Men sen så, alltså jag hoppas ju inte att sakerna som man gör när man är typ 10 ska påverka en skolgång när man är 16. Det är ju helt sjukt. Nej, jag har svårt att se att det gör det. Oj, nu är det ett irrbloss här. Var tror du vägen? Om du tar nästa steg på 300 ljus med magiska hästarna så kommer du fram och klappar. Ja, okej. Okay. Jag trodde bara att de inte tyckte om mig. Jag kan inte klappa dem. Jag har ju lite kvar och samlat det så jag har bara... Varför har jag en hand? Så jag kan trycka på något där. Det var ingenting där. Jag gillar ändå att det blir ett ljud när irrblossen kommer så att man märker ifall man inte riktigt är uppmärksam. Förlåt, vad tänkte du säga? Det vet jag inte. Det var nog inget viktigt. Det var så kul för att jag fick en kommentar på en video. För det här var ett tag sedan. Och det var en som bara... Jag orkade typ inte titta klart på videon för jag tyckte det var så jobbigt. Du bara avbryter och lever hela tiden. Hon får aldrig prata till punkt. Det får jag ju. Så jag bara hör hur det låter när vi pratar. Alltså när vi sitter... Alltså, annars. För vi kan ha typ 5 samtalsämnen igång samtidigt och båda avbryter varandra och vi hoppar mellan de olika ämnena. Ja. Hela tiden. Gick upp i level 25 nu, går så otroligt fort med massa XP. Nice, grattis till level 25. Olivia, du snart är också. Heja, heja. Ja. Hallå, den här lövhögen. Nej, nej, nej. Hjälp! Det är så. Det är bra. Nu funderar jag på om jag ska gå och hämta någonting att dricka kanske. Hästen, men då är det ingen mening med att jag försöker fortsätta jaga dem då, om jag inte ens kan klappa dem än. De fejdar ut liksom. Min syster håller på att praoa den här veckan och nästa hon praoar på Leos lekland. Åh. Det måste ändå vara ganska roligt tänker jag. Irrblosset. Jag har aldrig varit inne på Leos lekland. Har du det? Inte jag eller? Nej. Jag vet inte om det ens fanns när jag var liten. Alltså sådana lekland. Liksom. Nej, alltså det fanns men det hette något annat. Men vi... Alltså vi... Va? Det var... Nej, Nej, men vi hade ju, eller det finns ju fortfarande, Fyrishov i Uppsala. Uh-huh. Och där fanns... det var liksom ett äventyrsbad och sen så var det även... förstår du vad jag säger om jag säger typ skumgummigropar? Ja. Uh-huh. Ja, det var typ ett sånt och det var mer det jag höll på med när jag var ett vårtfins barn. En liksom lekland. Det lät sjukt kul. Undrar om man får åka på sånt i vuxen ålder. För då kan vi åka på sånt tillsammans. Hade vi varit betrodda. Men vi får inte berätta för någon att vi åkt dit. För då kommer vi aldrig få åka. Vi ska ju bara slå ihjäl oss. Men jag tänker att vi hade haft kul tills det hände. Ja. Hallå, irrblosset, stanna. Ovis är på kattlådan, som ni hör något som skrapar i bakgrunden så är det Ovis. Han gräver efter skatter. Mm. Hur många har jag nu då? 200. Det är så många kvar att samla. Jag vill åka, inte nu är det kallt. Men i sommar så vill jag åka på en så här, vad heter det, nöjespark? Alltså... Tivoli? Eller det kanske inte heter. Alltså typ Liseberg, Gröna Lund, någonting som har många karuseller, mycket berg- och dalbanor. Alltså något sånt. Jag vill bara göra något kul.
Jag tror det hade varit jätteroligt. Hur många vilda frön och ljus har ni? Själv har jag 15 vilda frön och 183 ljus. Jag har 13 frön och 215 ljus nu. Hur många har du, Olivia? Jag är inne i en quest. Ja, okej. Okay. Ska jag läsa eller ska jag... Alltså jag vet inte. Alltså, det... Vilken är det du tog? Någon med Jade. Mm-hmm. Ja, nej men alltså läs du. Jag kan ju inte visa på skärmen samtidigt, men du får förklara vad som sker. Hailey, har du känt ett magiskt muller i luften? 500 häst-XP, fuck yeah! Jag kände närvaron av Petra och Erinys. Ja, det är stenhästarna. Det har inte synts till här på väldigt länge, men det är så mycket aktivitet runt runstenarna. Kanske de har blivit nyfikna. Har du märkt deras närvaro när du rört dig i skogen? Jag tror det. Du kanske borde hålla utkik efter dem. Okej. Okay. Vi har haft live i 2 timmar och 40 minuter ungefär. Jag kan tipsa om Skara Sommarland. Det finns badpaket, karuseller och berg-dalbanor. Jag var på Skara Sommarland när jag fyllde... Tror jag var när jag fyllde 10. För det är typ jag en gång jag kan komma på att vi gjorde någonting på min födelsedag. Jag har varit i Skara Sommarland, men jag tyckte inte det var jättekul. Jag tycker mycket bättre om typ Liseberg. Och Gröna Lund gillar jag inte heller, utan jag gillar Liseberg bättre än Gröna Lund. Mm. För jag tycker att Liseberg har typ roligare attraktioner, eller vad man ska säga. Ja, alltså jag var på Liseberg senast jag var på någonting, men det var jättelänge sedan. Alltså jättelänge sedan. Efter att ha tittat på spoilers inser jag hur dyrt det kommer bli vid jul. Åh nej! Åh nej! Stopp! Wow! Sitt ner. Plats. Hallå? Tänker du inte stanna? Ja, du skulle in här i typ en liten grotta. Okej. Okay. Ovis är jättebusig just nu, så att... Är det bajsumis? Ja! Hon håller på så här, skriker och... Så hör man bara hur klorna så här laddar. Och sen så hör man ett race. Snälla hästen, sluta. Gå bara. Så, tack. Nej. Tiden går fort, känns som det bara har live en timme och ändå varit med hela tiden. Ja, tiden går jättefort. När man jagar saker i spel. Det är det, alltså vi kan sitta i evigheter och det bara så här, gud ja. Tiden bara, whoosh. Ni kan få min Discord så kan ni och jag planera en plan för att smyga mig som vikarie för gympatränaren på min träning på lördag då min tränare är upptagen. Där har vi en skumgummikrom. Jag tror inte vi hade varit så bra vikarie helt ärligt. Nej. Eller Olivia kanske, du är mer pedagogisk än vad jag är. Det vet jag inte. Jag hade bara, men idiot fattar du inte, bara gör så. Jag trodde du hade försvunnit. Vad har du fått reda på, Hailey? Åh, jippi, jag hade rätt. De magiska hästarna dras till skogen och jag misstänker att det har med din interaktion med runstenarna att göra. Ja, de är här. Nu måste vi bara låta dem lära känna dig. Det är något speciellt med dig, Hailey. Fortsätt göra det du gör bara. Håll ögonen öppna. Jag anar att det här bara är början. Så det är ju typ samma som du hade bara fast med stenhästarna. Det verkar som att det är samma på båda två då. Längtar ni till juluppdateringen? Jag gör det. Ja. Det är kul. Alltså, ovis. Vad gör hon? Alltså, hon är så busig. Jag har troligen fått corona. Jag har tappat luktsinnet. Hoppas jag får behålla smaken. Åh nej, stackare. Hur många till behöver vi ens? Nu är det inte så många kvar tills nästa.
Som säkert var någon ikväll som är färdig med allt. Ja, men... Oj, jag tror, alltså man kan ju låsa upp vissa saker som gör att man får mer fördelar, alltså så sätt. Så jag antar att om man bara går rätt väg så... Jag sitter hemma med feber och passar på att kolla upp det medan jag orkar. Stackare, kryp på dig. Det är det värsta när man är så sjuk att man liksom inte orkar göra någonting. Mm. Nu har jag tillräckligt för att fortsätta. Har ni läst boken Girl in Pieces? Vad tyckte ni om den i så fall? Jag har inte gjort det. Nej, inte jag heller. Jag kommer inte att tala om att få samla in allt det där. Nej. Det kommer ju ta en stund. Ja, men jag är ju glad att det ändå är så här, eller vad man ska säga, som man faktiskt har saker att göra ett tag. För att det är ju oftast det, jag tror det är därför klimatet oftast är rätt kast i globala chatten. För att folk har ingenting att göra. Nej, och då står man och är... alltså, blir tråkiga, människor har tråkigt. Ja. Då blir stämningen tråkig. Jag kan låsa upp sminket nu. Oh. Ska jag göra det så att vi kan titta? Detta smink kostar starcoins, okej. Okay. Lås upp. Så jag ska samla först och sen betala starcoins för att köpa det. Ja. Ja, jag strunt samma. Jag vill bara nyfiken på att se. Okej, okay, nu tittar jag på sminket. Så om det är någon som känner att de inte vill se och vill låsa upp själva och kolla, så får ni blunda, så säger jag till. När vi inte tittar på smink mer, okej? Okay? Nu klickar jag. Nu är det sista varningen. Oh. Okej, det där var ju kanske inte riktigt min grej. Det här skulle jag kunna tänka mig att använda ändå. Alltså till, jag vet inte, kanske inte till vardags, men till något annat. Det var inte dyrt. Det är 20 starcoins eller 2000 JS. Det här typ till nyår kanske? Men har man bara smink på underläppen? Alltså jag tänker köpa de här och lägga dem i min garderob. De gick ju att köpa för killing, så... Mm, precis. Det var det jag tänkte göra. Så. Har det blivit något så är det... Nej, jag tänkte att jag kunde fuska mig till att se året också, men det gick inte. Typiskt. Nu kan ni titta igen. Jag är inte staken, jag vet inte sagt att det bor i Småland. Ja. Jag hörde att ni behövde något att göra i spelet. Kan jag logga in och göra alla uppdrag på mitt konto? Ja. Alltså, Olivia har ju hästar att levla och det har jag också. Så att vi håller oss som sysselsatta ändå, tror jag. Min dator säger att det snöar ut och så gör det inte det. Jag blir jättebesviken när jag kommer och tittar ut. Kan vi drömma om ljus ikväll? Du alltid brukar drömma om det. Jag jobbar med hårt. Ja. Jag lär också göra det. Där var något. Jag tror att jag har laddat min telefon nu sen vi började. Den har inte stått på laddaren ordentligt. Så den har aj. Och jag har ingen laddare i min bil, men ja. Den hinner väl ladda lite i alla fall. Det händer nu, jag blir level 25 efter jag gör andra Himera och Entei-uppdraget. Åh, kul. Här kommer din favoritfråga, Jenny. Vad har jag missat? Det du har missat är det du inte har sett sen sist du kollade på streamen. Den du. Det är lite, alltså har vi ens gjort, vi har bara sprungit runt och samlat och pratat om uppdragen och vi har gjort uppdrag, både du och jag, fast på olika... De olika fraktionerna liksom. Mm. Oj, jag fick en... Stopp! Alltså de är så vilda. Måste du svänga så mycket? Jag har 25 fröer. Du är så 25 fruar! Det var en nadd också. Hur har du så många? Jag har bara 13! Hur gick det till? Levla nyss upp till level 10. Grattis!
Mattis. Alltså, Rävis, det är jättekul, men jag tror du ska vara lite försiktig med att skriva var du bor. Har aldrig tänkt på vilken level du är. Jag var lite smart chockad när jag sa att du var level 26. Men det hände ganska nyligen. Jag har inte varit level 26 jättelänge. Jag vet dock inte hur länge sedan det var, men inte så länge sedan. Det var väl vid Halloween du... Ja, det var nog sista veckan tror jag på Halloween-uppdateringen. Det var då det skedde. Ja. För man fick ju lite XP av, alltså inte mycket men lite grann. Av att göra dem dagliga varje dag inne i festet. Mm. Har lyckats försova mig och sovit igenom hela skoldagen. Åh nej. Tävlingen är inte där jag bor. Nej, okej. Men lycka till på tävlingen. Oj, här har vi någon som rycker sina tyglar. Tyglarna åkte över hela skärmen. Vi har inte bestämt hur länge vi ska ha live. Nej. Alltså jag älskar alla blå klockor över att vi är så fina. Här var många lövhögar. Eller okej, det var två, men... Ja, men ibland så hamnar man i ett flow, känns det som. Mm. Oh! En trädgårdspulver. Nice. Nu behöver jag ett pulver till för att kunna låsa upp en till kista. Du kan inte hantera det där. Jo. Nej. Det är du som inte kan. Ja, jo, jag har inte låst upp lika mycket som du var. Du har varit mycket vildare. Jag vill typ att du ska göra podd med Olivia om SSO. Din röst är så lugn. Minner du min eller Olivias? För jag tycker alltid att jag har jättejobbig röst när jag sitter och redigerar mina videor. Same. Nu snör det hos mig. Mysigt. Jag älskar att det sitter ugglor och rävar vid dessa... Vid vissa träd vid Hollow Woods. Ja, jag tycker också det var jättemysigt. Det känns liksom lite levande utan att det är för mycket. Så att det känns som att det blir i vägen. Varför kallar Winna Sandvin mig för myran? Men gulligt ju. Ja, det var inget i den lövhögen. Det är ju största besvikelsen när man tror man har hittat en... Men när man verkligen laddat för att springa igenom lövvägen och så är det ingenting. Åh, här var det många, många lyspeppor och en lövväg. Howie. Jag menar, din röst, Janne, Olivia säger också då. Jag tycker du har en mycket mer behaglig röst att sitta och lyssna på. Det brukar jag göra när jag lyssnar på Olivias videor. Hon heter Hailey Green River på YouTube. Så. Ni kan kolla på hennes videor där, de är jättemysiga. Mina kaniner sitter och gosar. Åh. Tänk om typ 4 veckor så är det jul och sen är det 2024. Alltså det är ju helt sjukt. Jag har inte låst upp håret än. Jag har låst upp sminken bara. Har du låst upp håret? Nej. Jag tror jag kan göra det när jag har samlat 300 ljus. Så jag funderar på om jag ska låsa upp håret. Mm. Do it. Men jag måste samla lite. Samla lite. Och jag letar efter lövhögar nu så jag kan få mitt sista trädgårdspulver. Och så var den tom. Åh, nej! Kallade faktiskt videon du gjorde om mellanstadiet tror jag det var, Olivia. Väldigt bra förklarat och så vidare. Ja, jag säger det, Olivia har jättebra videor. Det är tips. Kolla på Olivias kanal. Men... Tyst! Annars mutar jag dig. Men... I den här diktaturen har du inget att säga till om. Åh, fy! Va? Jag trodde vi var en demokrati.
Det är jättegulligt att du trodde det. Men nej, det är diktatur här. Vi kan ha demokrati om det är saker som jag håller med om. Då kan vi... Jaha! Så bara när det passar dig. Ja. Men enligt vissa människor så är ju sånt så att... Hör du. Nej. Blir sur när jag inte får exakt som jag vill och så vidare. Jag fattar inte varför Olivia inte har fler prenumeranter. Nej, eller hur är det? För att jag är en dålig youtuber som inte lägger upp så ofta. Ska jag mjuta henne eller ska vi ge henne ett annat straff? Vad tycker du? Ja, men alltså visst, jag har blivit mer aktiv. Jag har blivit mer aktiv nu, men det var ju ett tag jag typ laddade upp en video var tredje månad. Alltså det växer man liksom inte på. Ja, och nu har du insett det, så nu kommer det komma fler videor. Försöka med en i veckan i alla fall, börjar jag med. Ja, det är väl jättebra som mål. Det är ju mycket mer aktivt än vad alltså många andra startstable youtubers är ändå. Ska skriva på mitt huslån med banken om 1,5 timme, så nervös. Mitt första hus. Åh, gud vad kul. Men jag förstår att du är nervös. Det var jag också med vårt första hus. Jag så här, jag bara, tänk om de kommer på att jag inte är vuxen på riktigt utan bara låtsas, då kommer jag inte få vara här. Men jag var ju faktiskt vuxen på riktigt. Men det kändes som att jag var en imposter. Men ändå, dina videor är jättebra. Ja, precis, Olivia. Dina videor är jättebra. Och de är jättemysiga att lyssna på. Så Hailey Green River på YouTube. Men... Ska jag veta dig? Nej, men du kan ju inte... Annars så gör jag ännu en reklam. Jag ska börja skriva det på min stream. Det är så här bredvid serverponnyn här. Så ska du stå och prenumerera på Hailey Green River på YouTube. Min katt stirrar in i min själ. Det brukar mina göra när de tror att jag har öppnat en godispåse till dem. Men det egentligen är typ... Alltså en påse med sallad eller liknande i köket. För det prasslar likadant enligt dem. Och då blir de jätteledsna. Och då måste jag ju ge dem godis. Så att de har ju satt här i system. Varför får jag bara fröa från lövhögarna för? Åh, nej. Vart är mitt trädgårdspulver? Trädgårdspulver. Är Goldie glad över att vara serverpanen igen? Ja, hon tar sin största uppgift på största allvar. Sen till jul så kommer hon ju såklart få en liten tomteluva. Och vara en servertomteponny. Servertomteponny. Serverponnytomte, kanske. Hur många blass har du samlat? Jag vet inte totalt sett. Nej, jag har 186 stycken nu. Sen hur många jag har samlat sedan jag började och de jag lämnat in, det har jag ingen aning om. Nej, jag har 270 nu. Tycker du ska göra tycker du ska ge Olivia detta straff? Tvinga henne att göra hemkokt varm choklad till dig och göra en hel livestream / video som är en shoutout till henne. Ja! Jättebra idé, Olivia. Ja. Vänta, nu är det ett irrbloss här. Ja, jag jagar också ett irrbloss. Det var en hasse. Vet du, jag vill krama på hasse, men jag når inte. Jag måste ta... Hasse. Jag måste ta irrblosset först, sen ska jag krama hasse. Är hon kvar där nere? Du ska ta med. Nej, hasse flydde. Vart tog hon vägen? Nej, hasse flydde. Hon gör det ännu hårdare nu eftersom hon inte är din skötes längre. Ja, alltså grejen är att Goldie har fått lite ledigt från att vara min skötes, så nu är hon ju heltids serverponny istället. Så hon är ju väldigt glad över sitt nya heltidsjobb då. Däremot så måste jag ta en ny bild, för att jag trodde jag hade klippt ut den fint, men man ser den när det är en mörk bakgrund i spelet, så ser man att det är så här. Oj, vänta nu. Typ här uppe runt öronen och så är det lite vita pluttar här och var. Och det var inte riktigt meningen, så jag ska göra om den, tänkte jag. Jag tror jag kan köpa håret nu. Ska jag springa och kolla? Do it. Vet ni om man hamnar efter om man inte gör allt idag? Det borde väl inte påverka, tänker jag, för det är väl inte begränsat. Nej, det tror jag inte spelar någon roll. Jag tror att man kan göra det i
För vi har ju inte fått någon så här dagsblockerare mellan uppdragen och liknande. Alltså att man och... måste sova. Va? Vill du att jag ska låsa upp runologens hår eller fantasins hår? Det spelar ingen roll för min del. Jag tar runologens hår. Ja. Jag kan ju ändå inte se dem än för att ta. Nej, men jag kanske kan ta på mig håret och... Ja, om du tänkte köpa det så. Jag tittar nu. Nej men, är det jättepretty? Kom till frisören. Yes, jag ska bara ta så. Det var så här tre irrbloss på rad så att jag var tvungen att ta det tredje också. Jag kunde inte lämna det. Det hade känts olagligt. Det spöregnar hos mig och verkar snö hos andra. Åh. Jag vill också ha, jag vill ha mer snö. Men jag bara så här pytte lite på marken precis så att det inte är grönt utan mer typ lite vitt. Jag vill ha mer. Jag är hos frisören. Jag ser Eden men jag ser inte dig. Är du inne? Jag står vid Eden. Jag är bara avsutten. Ja, oh, men jag ser inte dig för det är någon som står i ditt. Vänta, jag backar lite. Det där var ju jättefint. Ja. Var det bara ett hår? Ja. Ah, jag antar att man låser upp mer. Jag tror det kostar 50 starcoins eller 5000 shillings. Mm. Alla som inte vill bli spoiler blunda. Ja, men grejen är att jag tror det... Jag tror inte att man kan låta bli och bli spoilad nu för att de som har låst upp det kommer ju ha på sig det här och då kommer man ändå se att det är ett hår man inte har. Ja. Varför flyger runt stora gröna ljus som jag inte kan ta? Det är ljus. Det är ljus. Det är lyspuppor och du kommer att kunna ta dem när du har gjort uppdragen. Hur mycket mer behöver jag? Känner ni den där Eden som ni pratat om? Alltså jag känner henne inte i det. Jag har pratat med henne lite på Instagram och sådär. Hon är jättesnäll. Jag behöver mer... Alltså jag behöver typ bara 60 stycken till för att kunna låsa upp fantasin. Så jag tänker vi kanske kan fortsätta att göra det i alla fall innan vi avslutar streamen. För då har vi i alla fall tittat på båda. Mitt hår är från runologens... träd eller vad man ska säga. Mm. Det är på nivå 3 och kostar 300 ljus att låsa upp. Alltså jag måste kolla, det lät som det kom någon hem till mig. Vänta, jag kommer strax. Okej. Senast jag hade live var nog förra onsdagen. Alltså det är lite så här jobbigt när man precis har låst upp en sak för 300 ljus och så är man nere i 25 ljus. Och så känns det som att man inte har några ljus alls. Man får jobba upp lite. Ja, Jenny är duktig med shoutout. Jag har 700 elflugor. Oj. Då lär du kunna låsa upp en hel del. Hallå? Hallå? Alltså då var det, du vet så här, ja, men du vet ju hur ljuden låter hemma. Alltså du är ju mycket hemma hos oss liksom. Ja. Du vet vad huset gör för ljud och så här. Du vet det ljudet som blir när du öppnar den dörren. Inte den dörren vi brukar använda utan den som är rakt fram vid trappen om du förstår vad jag menar med på huset. När du öppnar den, för den sitter ju så hårt så du måste liksom dra och det blir ett alltså, speciellt ljud. Mm. Det ljudet var det. Och Trio liksom så här reste sig upp till hälften och så här. Och jag bara, va? För att grejen är att den dörren kan man inte öppna utifrån för att den är ju pluggad. Du måste låsa upp den inifrån. Ja. Och den andra dörren är låst liksom, så att det inte är så att någon kan ha gått in och sen gått ut där. Men det var inget där, jag försökte känna. Det var inte kallt i hallen för att det är kallt ute. Om någon hade öppnat dörren hade det liksom känts kallare där. Nej, men det var inget. Ja, så jag gick runt och sa, jag bara, hallå?
Jag bara, ni får inte spöka, vi har stream här. Åh, här är en kista. Den ska jag komma ihåg. Den är 102. Visst, kan man kan väl sätta en... Åh, jag har satt en waypoint. Nice. Big brain move. Ja, jag lyckas alltid sätta dem fel. Jag lyckas aldrig sätta dem när jag behöver dem. Alltså jag tror ju att om vi har spöken i det här huset så tror jag att de är snälla. Det är i alla fall det, den uppfattning jag har fått. Förutom Alexa-spöket. Spökena får komma när ni är klara. Alltså, ja, vi har inte tid nu. Men ert hus känns ju väldigt... Alltså det känns ju harmoniskt. Det är ju inte så här som ett gamla hus. Nej, det kändes det inte hemskt. Trevligt. Det kändes liksom otrevligt. Mm. Här känns det mycket lugnare. Spöket kollar läget bara. Ja, men de kan ju inte bara öppna dörren utan att knacka först. I och för sig så tror jag att jag hade tyckt det var lika obehagligt om de bara knackade helt plötsligt. Men... Åh, gud. Alltså vissa irrblås är så här snälla. De bara typ flyger runt i en liten volt. Och vissa är ju helvilda och flyger till... Jag behöver samla 50 irrblås till ungefär så kan vi titta på nästa hår. Jag kom precis hem från skolan och märker att jag glömt mina nycklar i skolan och jag kan inte gå tillbaka till skolan. Åh nej, är det dina husnycklar och allt? Precis innan ni kommer där. Ja, man kan inte bara klampa in hur som helst bara för att man är ett spöke. Och så känner jag, om man är ett spöke behöver man öppna dörren ens. Då är det inte bara, oj, hallå? Men det kanske är ett artigt spöke som tänker att man inte bara ska glida in genom dörren utan att man behöver... Min, hallå? Mitt största var bara stängdes ner. Va? Ja. Vad skedde nu? Så. Nu är det någon som ringer mig också. Jag vet inte vem det är så jag tänker inte svara. Vill de med något får de skicka ett sms eller ringa igen? Jag har inga tider bokade eller någonting någonstans så jag tänker inte svara. Det är antagligen någon telefonförsäljare. Jag vill inte ha. Jag brukar... Så vill jag inte ha. Jag brukar... Jag brukar svara och så låtsas jag att jag inte hör vad de säger så får de säga något först. Jag brukar inte ens svara utan jag väntar tills det alltså, går till telefonsvararen eller vad man ska säga. Och sen så googlar jag numret för att se vad det är och se att det är en försäljare som blockar numret. Ja, jag blockar också numren för att jag är inte intresserad. Liksom. Jag bryr mig inte. Jag vill inte jämföra elpriser och grejer och allt vad det brukar vara. Alltså spelet laggar så mycket. Jag behöver dra ner grafiken rejält. Vänta, nu är det någonting som låter. Vänta, jag kommer. Jag kan få lite lag spike när typ många, alltså när jag kommer till Veildale där det står mycket personer och spelet behöver ladda in personerna, men jag har inte märkt att det laggar när jag bara springer runt i Hollywoods ändå. Det är liksom lite till och från att man får ett fryslag. Men inget jätte stort ändå. Jag kommer inte ihåg vart jag har hittat kistorna. Jag har sprungit runt lite här och var för att titta kistorna. Har du låst upp en grej, jag kommer inte ihåg om det var på fantasins träd, så blir det att du kan, alltså då typ samlas flugorna runt kistorna så att du ser vart kistorna är lättare. Det var ingenting utanför. Nej, men alltså, hörde du Trejo? Nej. Nej, för han bara så här, alltså du vet när han tror att han hör något och han skäller inte riktigt för han vet att han inte ska skälla av sig. Så han sitter så här och bara, uff, uff. Man kan avregistrera sig från telefonförsäljare via olika hemsidor. Jag själv gjort inte behövt ha med en försäljare att göra på 2 år. Nej, alltså jag har... Nix finns det eller en tjänst som heter. Och jag har det, men ändå så får jag så mycket. Och det går liksom så här i perioder. Ja, men det känns som att... För jag vet att min mamma och pappa... de köpte typ en abonnemangstjänst där de skulle... Ja, men inte få massa försäljare för de var less på det liksom. Men det blev ändå att de inte blev så här avregistrerade. Nej. Utan försäljare ringde ändå. Men jag hade ju någon som höll på att ringa och de kunde ringa typ så här 9:30 på kvällen. Mm. Och
Och de slutade ju inte. Och det ringde liksom så här. De ringde och jag sa att jag inte var intresserad. Och sen ringde, och då blockade jag det numret. Då ringde någon så här med en siffra. Annorlunda typ. Från samma företag. Och då sa jag att jag skulle anmäla dem för trakasserier om de inte slutade. Och sen slutade de liksom ringa för att det var så här, alltså sent på kvällarna, mitt i veckorna. Och då ja. Är man ju absolut inte sugen på. Alltså jag fattar liksom inte om de verkligen tror att någon ska köpa det de säljer eller tjänsten de förmedlar när de ringer och stör folk. Säkert, alltså, man har sagt att man inte är intresserad innan. Ja, men alltså det måste ju vara, just telefonförsäljning måste ju vara det mest otacksamma jobbet att ha. Ja, jo, men när någon redan har sagt att de inte är intresserade, då kommer de inte vara intresserade nästa gång man ringer. För jag brukar liksom såhär, jag är inte otrevlig när de ringer, men jag säger direkt att jag bara, jag är inte intresserad. Om de ändå fortsätter, bara, jo men du, ja, nej men alltså jag kan kolla, du har ett bra erbjudande här, då lägger jag på i örat på dem. För att liksom, nej är ett nej, oavsett vad det gäller, blir det inget av. Men det är lite tråkigt att de, jag antar att det har med deras företagspolicy att göra, eller vad man ska säga, att de måste vara på och de måste sälja och så. Men det är liksom så här, det är tråkigt att det, åh, ett pulver, jag kan låsa upp en kista. Det är liksom tråkigt att det ska behöva gå ut. För oss vanliga människor, eller vad man ska säga. Alltså jag fattar att det är deras jobb, men det är ju liksom inte riktigt det är ju inte mitt problem att det är deras jobb. Nej. Förut var det någon doktor som ringde mig hela tiden och sa att jag behövde operera en gammal dam. Jag sa att han hade ringt fel, men sen ringde han typ 2-3 gånger till. Men alltså, du skulle fråga hur mycket pengar du fick för det. Det var en försäljare som ringde mig igår också och pratade om grundlagar i Sverige och personnummer. Oh. Mitt nummer innan tillhör den äldre dam. Ibland ringer hennes granne och frågar om jag kan mata katten typ. Så, nej men åh. Det var lite gulligt. Alltså jag hade ju ett nummer som tillhörde en annan person med väldigt olik namn mot det jag hade. Och den personen var ju tydligen skyldig en massa folk pengar. Nej. Och Skatteverket har jagat den här personen. Och vad heter det när man får, om man inte betalar sina räkningar? Vad heter det? Kronofogden. Ja, precis. De hade ville så här, ja men typ komma och ta personens saker. För att få ihop skulden som han var skyldig om. Alltså så här, och jag bara... Ja, alltså det var ju jättetråkigt, men det är inte jag. Jag har alltså inga skatteskulder, inga skulder hos kronofogden. Kan ni bara snälla ta bort det här numret, för det är inte hans nummer. Och det här pågick ju typ, jag vet inte, jag bytte ju nummer till slut efter det. Nu har jag ju ett nytt nummer mot vad jag hade innan. Mm. Alltså jag har haft det ett tag nu, men ändå. Snacka om att double it and give it to the next person. Han bytte nummer. Ja, men verkligen. Det var så han gjorde. Mitt första jobb var telefonintervjua folk och tyckte det var något man borde slopa helt. Men för majoriteten vill ju inte, vilket man förstår. Nej. Nej, alltså grejen är, jag har ingenting emot att telefonförsäljare ringer så. För att jag kommer ju inte köpa det de vill sälja. Men det är just det när man har sagt att man inte är intresserad och de ändå fortsätter att försöka övertala en och köpa det de säljer. Mm. Eller fortsätter ringa från samma företag fast från olika nummer. Då blir jag arg. Ja, jag har haft något, jag vet inte om det är typ försäkringsbolag eller någonting. Som har försökt ringa mig om och om och om igen. Och jag har liksom så här blockat nummer efter nummer. För jag har inte svarat. Och när man läser, för jag googlar alltid numren. Och så är det typ så här. Alltså beskrivningen av företaget är så här. Vi är riktigt lugna Norrlands människor. För vi tror på typ lugnet Norrland ger. Eller, det är någon sån här superdum beskrivning. Och jag bara... Nu ska jag låsa upp. Oh, jaha, så jag kan låsa upp någonting mer jag också. Jag låste upp fantasifulla håret nu, så det ska vi titta på. Nu får ni blunda om ni inte vill se. Blunda, blunda. Nu kommer vi titta på håret. Allting passar så bra till min dressyriga outfit. Nu kommer jag att titta. Oj, jag fick någon annans mask på mig för en sekund.
Åh, vad fint det var. Jag gillar det här. Jättefint. Det köper vi. Köp och skicka till förrådet. Sådär ja. Man kunde köpa det för shillings också, men jag hade inte shillings. Officiellt min nya favorit. Alltså det är så fint. Jag hade sleepover med min kompis för några veckor sedan och då ringde ett konstigt nummer till oss typ 10 gånger. Alltså det är så... Man känner sig typ lite så här, typ som att det kränker ens personliga sfär när de, man ringer och inte låter den vara i fred. Jag tror det är det också. Och jag som absolut inte tycker om att prata i telefon. Alltså till exempel jag och Olivia pratar aldrig i telefon. Aldrig. Om det inte är så att jag inte får tag på henne och jag måste få tag i henne fort, då kan hända att jag ringer. Oj. Vad så fint. Hallå? Hallå? Det var Magnus pappa som kom. Jag bara lämnade min häst så att den sprang all världens väg. Åh, ett elblås. Ja, men alltså jag råkade kanske missa och bromsa med min häst så att den fortsatte springa bara. Undrar hur långt den hade travat om vi inte hade kommit tillbaka. Gå på äventyr och så. Vad tycker vi om uppdateringen? Har du svarat på det, Olivia? Jag har inte svarat på det. Jag gillar den. Mm. Jag tycker det är kul att ha något att göra igen bara. Ja. Det är kul att ha någonting att samla på. För det känns som någonting man kan sitta och hålla på med länge. Jätteroligt. Mm. Nu vet jag inte ens vad jag ska samla på. Jag ska gå och titta vad jag ska samla till nästa gång. Vet när folk sa att de inte var intresserade så sa jag typ ja, tack ändå, ha det bra. Och sen kunde man välja att trycka inte intresserad på datorn. Men vi kunde inte blocka nummer typ. Nej. Nej, för alltså här har det varit så här. Men jag har sagt att jag inte är intresserad. Och så har jag blockat det numret för att de har ringt igen. Och jag bara, men vi pratade innan idag. Jag sa att jag inte var intresserad då. Och de bara, ah förlåt, men nu har vi det här erbjudandet. Och jag bara, nej, tyst, lägg av. Och sen så har det kommit liksom. Alltså att jag har blockat det numret. För att de, ja. De respekterade inte att man sa nej. Och sen så ringer det någon från samma företag direkt efter. Liksom om man har blockat det. Då blev jag arg. Okej, ja. Vad ska vi ta? Jag har låst upp så jag kan göra runpussel. Oh. Alltså fler ute i skogen nu. Varje insamlad elfluga stärker bandet mellan dig och din häst. Varje elfluga du samlar ger nu en häst XP. Men då behöver jag samla typ 200. Ja, du har inte låst upp den. Kan jag gå direkt till den istället? För att det känns ju mer värt. Vilken då? Den som är under. Den ger ju mer XP. Ja, du ser ju där linjerna är connectade. Har du låst upp den första så kan du gå den. Jag tror att jag sitta med det här så länge. Ibland när hackare hör av sig på vänners konton, typ Insta eller Facebook, så brukar jag trolla tillbaka. Fick ett förlåt. En gång höll på att skratta igen. Snöar hos mig. Mysigt. Har de uppdaterat blommorna man samlar? Ja, de har gjort dem större i alla fall. Ja, lite grafiken också. Ett trädgårdspulver. Vi har haft live i lite över 3 timmar. Min dator fick ett virus på sig så jag inte kunde spela Star Stable på ett år nu. Oj. Wow.
bara blåsa ur hela datorn och starta om på nytt. I så fall när man får så allvarliga virus. Och ett till trädgårdspulver. Du är så duktig du med pulverna och så. Jag tycker inte jag får så mycket... Ja, jag ska precis säga att jag inte får så mycket fröer. Så var det ett frö i den? Jag har 28 fröer. Klart du har. Helvild du. För mig står det 50... Alltså det är ju något fel på YouTube. Jag vet inte vad det är som är fel. Ingen aning. Har inga trädgårdspulver alls? Nej, du får dela med dig av dina trädgårdspulver, Olivia. Ja, men det är ju bara att låsa upp runologens. Det är bara att låsa upp. What, like it's hard? Jag sitter och kollar på er medan jag ser en häxhatt i julshow på ridskolan jag går på. Vi ska rida kadrilj och vara häxor och längtar så himla mycket. Vad kul det lät. Ja. Kan ni säga den bästa och sämsta uppdateringen ni kan tänka er? Alltså den bästa hade ju varit ett nytt område. Det hade, alltså ett nytt område med fokus på hästar och hästhållning, ridning, alltså mycket så här hästar. Och den sämsta hade varit fortsättning med de pratande hästarna i Wild Woods. Ja. Att de bara, nej men vi skippar jul... Vi har ingen vinterby i år, utan istället så får ni vara i Wild Woods och leka med de pratande hästarna. Alltså då. Åh, jag blev så arg. Jag vill inte det. Jag hade inte ens... Nej, jag hade inte ens gjort videor om uppdateringarna då. Jag hade typ inte ens gått in och kollat. Du hade strejkat. Ja, det hade jag. Men oj vad det här irrblåset var vilt. Ja, det är ett som flög iväg från mig och oj, nu åker åt andra hållet. Men jag hade ju precis tagit mig förbi de där rötterna så åker åt andra hållet. Stanna då. Så. Jag har sett lite spoilers på nya vintervin. Jag har inte kollat på det i alla fall. Hur många områden har du låst upp? Jag har låst upp alla som är... alla som är tillgängliga liksom. Olivia ska snart låsa upp Epona. Ja, han har aldrig varit där. Det hade varit det sjuka som du hade spelat så länge utan att låsa upp Epona. Jag hade ju inte kunnat vara med i klubben då. Alltså vi har ju typ aldrig uppdrag i Epona. Eller upp... event i Epona. Nej, nej ju... men ni, det är ju ett krav att gå med i klubben över att man alltså, ska ha alltså helt ärligt, jag tror inte vi hade kickat någon ifall de inte hade låst upp sen i efterhand om vi hade upptäckt det. Men ja, det är ett krav att man ska komma in överallt. Kollade precis ut genom fönstret och såg att det snör och regnade samtidigt. Och nej. Det är 1K-ljus. Bra jobbat. Fast alltså, det hade jag nog också haft om jag inte hade... lämnat in kanske, tror jag. Ja, jag tror jag hade haft mer, för jag har låst upp många saker för 300 ljus. Kolla då. Vem är det nu som är en treasure goblin, Olivia? Vem är det? Va? Ja, det kanske är jag. Jag har hela 28 ljus. Bra samlat. Det är mina största idol. Nej, men alltså cool. Oj, det var en vildast. Oj. Jag kan inte prata med dem än. Jag har inte låst upp så mycket. Hur ofta har ni event i klubben? Alltså, vi brukar ha måndag, tisdag. Eller på måndagen så har vi möte. Men tisdag, onsdag, torsdag. Och sen ibland fredagar. Alltså, det är ju fritt fram att ha event när man känner för det. Alltså, vill man ha på en lördag så är det liksom go for it. Men det är väl mer för... att det brukar inte vara så många som är med på helger för att folk gör annat på helger. Men oj, vad irrblåst det kommer nu då? Jag älskar att folk är lite så här häxklädda när de springer runt här. Mysigt. När tror ni det kommer att ha live igen? Jag vet inte. Får vi försöka ha någon levelingslive kanske? Men jag vet inte när det blir bra. Just samlar live. Kolla
kollade precis på termometern. Och nu är det minus 3. Igår var det minus 25. Oj, vilken skillnad. Vi har minus 2 enligt min dator i alla fall. Sen har ju min... Jag hade en sån där termometer som det var en nyckelpiga på. Så utifrån så såg det ut som... Alltså man stod ut och tittade på fönstret så såg det ut som att det var en liten nyckelpiga som satt på fönstret. Liten och liten. Den var typ som min hand kanske. Men inifrån så såg man liksom en termometer inne i själva nyckelpigan. Men den ramlade ner. För att sugpropparna funkar inte ordentligt. Men alltså jag har ju problem med mina termometrar. Ja. Så jag vet inte exakt hur kallt det är ute. Lita på nej, men samma här. Min dator säger att det är minus 1. Mm. Och det känns väl typ legit. Mm. Min dator fick ett virus, men min stora syster spelar Starship på hennes mobil. Och jag får inte låna den för hon säger att jag är ful. Men taskigt. Ja. Alltså det är så typiskt syskon. Vad tycker ni om tröjorna och koftorna? Jag älskar dem. Vilka tröjor och koftor? Vi har inte sett dem. Jag har inte tittat än. Nej. Jag har inte kommit så långt. Vi har en sån nyckelpiga termometer. Jag är lite ledsen över att min inte vill sitta fast på fönstret. Strejken när Vibrods kom och struntade i att låsa upp allt. Upp det allt skav upp och låste upp det för ett par månader sedan. Alltså, ja. Man vill ju ändå komma vidare i spelet liksom. Men jag... Det är ju inte mitt favoritställe. Nej. Men det känns typ lite som att de insåg det. För att när fick vi ens något senast i Wildwoods? Ja, det... Det kom och sen har du inte rört sig. Det för sig så gör de typ alltid så. Det är ett nytt ställe och så är allt där. Och sen så struntar de i det typ. Men just Wildwoods, alltså det är så dött där. Alltså, ser ju aldrig en människa där när jag är väl, alltså, väl och levlar liksom och så. Och det kan vara helt olika tider på dygnet. Inte en enda spelare typ. Kanske någon som gör samma tävlingar, men... Nej. Tröjorna med koftorna kommer inte idag. De som till exempel finns i ett av födelsedagssätten. Jaha! De är jättefina. Tänkte köpa ett belgiskt varmblod. Vilken färg tycker ni? Jag tycker den Isabelle-färgade. Den är väldigt gullig. Alltså den som är typ gul med ljusmån och svans. Gråskimmer. Eller den typ mörkbruna med en stjärn är också väldigt pretty. Men många av dem är jättefina. Pamela! Nej, men är Pamela där? Ja. Oj. Pamela är alltså Athena Wolfriver. Hon blonderade sitt hår när hon var här. Och så började vi skämta om att hon var Pamela Andersson. Har ni häst i riktiga livet? Jag har 2 ponnier. Jag har inte. Fast du har ju typ 2 ponnier också. De är lite dina med. Särskilt när de är bråkiga. Då är det mycket dina. Igår var de bråkiga för det var ett rådjur i deras hage när jag skulle ta in dem och de blev jätterädda, alltså hästarna. Jag blev också jätterädd för jag hann inte se vad det var först. För att istället för att springa ifrån mig så chargade det typ mot mig. Så jag tänkte själv, alltså du vet ju hur mörkt det är ute på kvällen nu. Och så stod hästarna längst bort i hagen och jag såg att de stod och tittade på någonting så här, så jag gick dit och så skulle ta in dem. Och så pratade jag lite med dem så här, och de vände sig inte ens och lyssnade på mig. Och jag bara, men vad är det nu? Och så kommer det ett rådjur från andra hagen och bara, alltså den springer verkligen rakt mot mig. Och jag bara, och hästarna blev jätterädda också. Så började de sprutta runt. Och det var ju halt med, för det var så här lite frost. Men det var ju inte fruset under frosten. Så det var ju liksom, alltså det var jättehalt. Så jag bara, nej, lugn, ni får inte springa. Nej, det är lite, alltså i och med att ni har så mycket vildsvin också så är man ju inte riktigt säker på att det är... Men jag tror inte vi har vildsvin så nära längre. För jag har inte sett några spår av dem på evigheter. Never forget förra året. Det var typ förra året. Nej, det var förra året. Nej. För din kusin, jo, din kusin bodde hos dig då. Det var förra året. Som de var åt äpplen. Japp. Det känns som det var mycket längre. Och du pigg-squealade när jag det sa, oj, jag inte. Där var det gris. Jag sa, wow, tjejen. Nej.
Men jag hatar vildsvin, de är så obehagliga. Ja. Oh. Jag har inte haft tävlingar med mina ponnyer. Vi har inte bestämt hur länge vi ska ha live, men jag tror inte vi kommer ha live jättelänge till. För det känns som att vi sitter bara och letar här, och visst det är jättemysigt också, men jag behöver som sagt åka och köpa hönsmat också idag. Innan klockan blir allt för mycket, för jag vill helst åka innan det blir kolmörkt ute. Det blir det ju snart ändå, men ja. Mm. Har du låst upp allt nu på båda? Eller har du mycket kvar? Nej gud, jag har jättemycket kvar. Jag är på level 3 i runologens väg. Och level 3 på fantasins väg. Men jag har... Nej, alltså jag... du är så taskig. Här kan jag... Nej, men här kan jag låsa upp en sak som gör att när jag hittar Irblås så kan de släppa trädgårdspulver också. Så det tänker jag ta. Oh. Jag har inte ens låst upp så jag får XP:n. Alltså till hästen. Oh. Alltså Irblossen, om du har låst upp dem, då ska de bara, alltså de bara åker iväg och sen så får man, alltså jag har märkt att det går ju att stanna och bara titta vart den tar vägen. Så kan man ta den när den har stannat. Oh, vi har ett ögonblick. Oj. Oj. Det känns som jag borde ha fått fler med min häst, vi hade streamat i 3,5 timme. Ja. Var är mina ögonblick, Starship, eller var är de? Ge mig ett Irblås nu så jag kan få trädgårdspulver. Alltså grejen är att vi har ju inte, alltså, vi har ju bara suttit och samlat eller så, då går det ju fort. Man inte gör något annat, det bara springer runt och samlar och lämnar in. Ja. Nu Och jag kan säga att just det här med trädgårdspulverna har varit stor hjälp, för jag har ju kunnat blåsa upp kistor där man får 100 ljus. Så att det har ju gjort att det har gått snabbare för mig. Jag kanske ska på att låsa upp dem också, för jag har ju inte kunnat låsa upp kistorna. Nej, så jag hade nog rekommenderat att ta att man kan få trädgårdspulver från lövhögar, och nu kan ju jag få från Irblås också. Ja, där fick jag trädgårdspulver. För det har gjort så att det har gått mycket snabbare. Mm. Du gick den smartare vägen helt enkelt. Jag vet inte om den är smartare, men... Effektivare du, kanske? Ja, kanske. Det är så mycket folk som springer runt. Mm. Om liven är laggig så uppdatera det du tittar på. Där var ett Irblås. Kom hit. Men ska du upp där, Harry? Nej. Nej. Nej, nu blir det nog. Nej, men den åkt upp jättelångt. Stopp. Och ett Irblås. Vart tog den vägen då? Men ibland är de lite för snabba. Försvinner de om jag inte tar den? Jag vet inte, för jag tappade bort ett och det har jag inte hittat igen. Nej, där var den. Den gömmer sig med ekorrarna. Gulliga. Åh, jag fick inget trädgårdspulver av den Irblåsen. På SSOs hemsida står det att något ska öppnas upp imorgon. Det är väl nya erbjudanden på basaren, tror jag. Nej, men så var det till Irblås. Jag hade ju spanat ut en lövhög jag skulle springa i. Stopp! Oj, dunk. Och varje dag är några dagar. Ja! Nya erbjudanden på basaren. Jag hoppas att det är något som är lite roligare än det som var nu. För att jag kände så här, jag bara... men jag vill inte ha druidkläder. Jag vill inte ha magiska hästar, för jag äger dem redan. Hur låser man upp trädgårdspulvret? Man får det genom uppdrag om man gör, vad heter det? Runologens väg ska man gå.
Och sen så, jag kom, det är på nivå 1 så låser man upp för lövhögar. Men det är bara, läs innan du låser upp. Skulle jag säga. Men det är runologens väg i alla fall. Och level 1-delen kostar ju bara 75 ljus, tror jag. Ja, det blev väl dyrare efter... Alltså allt efter man låste upp. Ja, level 2 är ju 150 och level 3 är 300. Nu kan jag låsa upp något mer. Oj, nu har vi fastnat här. Hallå? Nej. Jag får alltid en liten jump scare när man rider förbi en ekorre och de så här chirpar lite. Mm. Vad har du gjort? Jag kollar på streamen strax. Oj! Jag kollar nu. Eller inte nu, men jag sa strax. Nej, men jag såg att du flög från typ... Jaja. Trädgårdspulver, please. Nya frisyrerna och sminket måste man låsa upp allt eftersom, så det kommer liksom inte på en gång. Alltså det här var en bra lövhög. Jaha, ja. Jag fick ett frö, en eldfluga och ett trädgårdspulver. Det var en jackpot. Nice. Nu behöver jag bara ett till. Tänker den här lövhögen var lika snäll? Nej, den gav ingenting istället. Typiskt. Jag har ingen aning ifall det blir dubbla Starcoins i helgen. Det känns som att det borde vara dags, men jag vet, alltså det är jättesvårt att säga om det, eller vad man ska säga. Hur låser man upp det? Vad för någonting? Alltså du måste ju fortsätta att låsa upp grejerna grej för grej liksom. Så du kan liksom inte välja att ah, men nu vill jag låsa upp det här enbart, utan du måste låsa upp det andra. Alltså min hamnar upp i trädet. Från en lövhög. Oh, ja. Så man måste låsa upp i omgångar. Ljudet är borta. Nej. Jag slog på ljudet nu lite snabbt och jag hör ljud. Kommer ni köpa Starcoins i så fall? Jag vet inte. Alltså, jag tror att jag vill väl köpa lite Starcoins inför vinterbyn eller så. Och är ni kvar? Ja! Alltså sminket och frisyrerna, du måste liksom låsa upp annat innan du kan låsa upp det, så att det... Man får sitta och samla en stund innan man kan låsa upp det. Vad hände med ljudet? Alltså det har inte hänt något med ljudet. Nej, för mig är det normalt. Jag ser också ljudet som vanligt. Åh oh, nej, jag har fått dubbel irrbloss! Åh oh, nej! Nej! Åh oh, hej! Jag vill också ha snöstorm. En liten en bara. Vill vi verkligen det? Ja, men en liten snöstorm kan väl vara mysigt? Ja! Jag fick ett trädgårdspulver från min... Från din vad? Min irrbloss. Ja, nice. Det du ska samla på är de här ljusen som är överallt i Grandal efter att du har gjort de första uppdragen. Så det är bara att samla dem. Samla så många du kan. Men alltså den där var ju jättesnabb. Stanna. Nu kan jag låsa upp något mer. Nice. Hihi. Men alltså jag får ju inte, eller var det irrblossen som gav XP? Det kanske det var, jag läste inte riktigt vad det var jag tryckte på. För jag fick XP från irrblossen men inte från de vanliga.
Nej, både Irrblossen och de vanliga kan ge XP om man späckar in i det eller vad man ska säga. Gröndal, menar du inte Hollowoods? Alltså jag är ju trött i huvudet. Jag menar Hollowoods. Alltså din skog. Men jag tror att om man ändå ser på streamen så ser man liksom var vi är. Det är ganska olika. Har du spelat det läst av spelen? Jag spelade det första. Jag har bara kollat på playthroughs. Kommer man att vänta när det skulle släppas här? Alltså spelen är ju amazing. Jag har ju inte spelat dem själv, men just när jag har kollat på playthroughs så är de ju... Alltså det är ju riktigt, riktigt bra spel. Jag har ett quest med Jade. Vill du att jag ska läsa det eller... Jag låste upp med runhästarna, eller hästarna. Ja, men läs du. Hayley, har du märkt en förändring i skogen? Ja. Jag känner närvaron av Petra och Erinis, men starkare den här gången. Du kanske borde hålla utkik efter dem. Okej. Okay. Är det nu du kan klappa dem typ då? Jag tror kanske det. För jag testade gå vidare på det. Questet eller vad man ska säga. Bara för att se om det ger något kul. Mm. Oj, här är det trippelhög med saker. Oj! eller trippellövhög. Det var en nice... Grejen är att jag har inte det läst av oss två. Så att jag, då kan jag inte göra en playthrough. Nej. De hästarna som är på rea är flera stycken olika magiska hästar. Men det är vanliga eller så. Det tycker jag var tråkigt faktiskt. Sådär ja. Oj. Vi har snart haft live i 4 timmar. Ja. Vi samlar många lyspuppor under tiden. Börja nu så måste gå igen. Ja, det är så bra. Vilka spelgubbar gillar ni mest? De gamla eller nya? Jag tycker bäst om de nya. Men jag saknar vissa animationer som de gamla gjorde innan de uppdaterade dem för första gången. För att de gjorde till exempel en animation. När man stod på marken så vände sig karaktären om lite halvt bakåt och tittade sig typ över axeln. Den saknar jag. Jättemycket faktiskt. Åh, jag klappar Petra tror jag. Alltså om ljudet är konstigt så uppdaterar YouTube för att jag har det normalt på min. Jag har förlagt min häst. Vi kan uppdatera streamen, kanske. Men det var ju likadant förra gången vi streamade. Då var det ju flera som bara, ljudet är konstigt. Och vissa bara, nej det är ingenting med ljudet. Nej, jag vet inte vad det beror på. Ingen aning. Jag gick bara ut och inifrån streamen, ja. Men alltså YouTube har ju varit muppigt med streamarna. För jag har ju tydligen streamat i hur många timmar som helst enligt YouTube. Så YouTube är kanske lite trött då efter alla de här timmarna med streamarna. Nej, det är så, alltså det verkar ju inte som att alla får samma liksom, så då är det så här. Jag har ingen aning om vad det är, för jag har inte ändrat någonting, jag har inte haft någonting med internet eller någonting. Samma när det laggar, jag får typ prestationsångest även fast det inte är mitt fel. Ja. Jag kan inte göra någonting åt att YouTube inte beter sig. Testa uppdatera den ni kollar på. Ja. Jade har någonting hon vill säga. Mm-hmm. Hon säger, vad hände Hayley? Sen säger hon, vad har du fått reda på Hayley? Åh, wow. Du ser deras riktiga färg.
Det är inte vem som helst som får se deras magiska skepnad. De litar på dig. Det här är en speciell stund eftersom den innebär starten på en underbar vänskap. Jag testar att starta om. Alltså jag vet inte vad jag ska kunna göra. Vi får ju avsluta streamen om folk inte hör oss. Ja. Jag har uppdaterat och det är det jag kan göra liksom. Mm. Så uppdatera det du kollar på. Hör du fortfarande inte? Nej, då får vi avsluta. För det går inte att streama om ingen hör någonting. Nej. Men är det flera personer som inte hör eller hur? Och vissa säger att de inte har problem alls. Det är så konstigt. Det är jättemärkligt. Jag hör efter du startar om eller går in och ut. Nej, för skulle det liksom vara fel på själva streamen så skulle det ju vara ett problem för alla. Ja, det är väl lite det jag känner också. Jag hör bra både på surfplatta och mobilen. Hade nog startat om datorn helt. Alltså starta om dator spelar ingen roll för YouTube liksom. Det är lite som att bryta strömmen i hela huset för att byta glödlampa. Jag är så otaggad på att gå ut. Bara förmedla detta. Det kommer vara så kallt, det kommer frysa, det kommer gråta lite. Vilket år började du spela Star Stable? Vad sa du, Olivia? Jag började spela 2016, december. Jag började spela i december 2011. Nej, jag tänkte, hade du... Du hade inte mockat, eller? Nej. Ja, jag kommer frysa. Du får mocka jätteaggressivt. Ja. Men jag har ju bara två boxar att mocka. Så det blir, man hinner liksom inte få upp den här värmen. Nej. Vi fick jordbrytare något fel här om dagen mitt i champ. Jag och sambon bara kollade på varandra och som stora frågetecken när allt blev svart. Ja. Alltså, det är ju det bästa när man bara... Vad tänkte du säga? När det handlar om el, då är jag verkligen så. Jag bara, nej, rör inte det. Alltså jag är ju den som, om en glödlampa går sönder i ett rum, ja då använder vi inte det rummet tills någon annan har bytt. Enda gången jag byter är ju typ om det skulle gå sönder, alltså typ värmelampan hos hönorna. Då, men då kan jag ju dra ur sladden liksom. Här måste jag ju bry, alltså är det en taklampa då måste man ju, alltså visst man kan ju kolla så att inte lampknappen är på, men jag kan ändå få en stöt. Vilken när jag var liten. Ja. Men då måste det ha varit någonting som var muppigt hos YouTube. Men det har ju varit lite så här, ja. Lite märkligt. Jag tröttnar inte på att samla för att det här är så hjärndött så det här kan man liksom... Lite så, man behöver inte anstränga sig någonting, det är bara att springa runt och... Jag assisterade ficklampan. Så har du tänkt om det är fel med datorn, blandar ihop det med att lösa andra problem. Ja, alltså hade det varit något program på datorn som inte funkar, då hade det kanske varit en annan sak att uppdatera, men inte när det gäller alltså just YouTube, för det ligger ju liksom inte på min dator, utan YouTube är ju ett eget. Nu tycker jag det var länge sedan jag fick ett irrbloss här. Inte fått
fått en irrbloss på jättelänge, känns det som. Alltså min häst har snart gått upp 2 levelar. Den var level 8. Nej, 7 när vi började streama. Den är snart level 10. Oh, nice. Men jag har för få saker för att byta in något på en lång stund. Jag kan byta in någonting igen. Jaha, ja. Och jag behöver åka och handla och jag behöver mocka. Och vi har ändå streamat i snart 4 timmar. Så jag tror att det får räcka snart här. Jag tog ditt irrbloss. Så är den. Jag vill också ha irrblossen. Jag är så himla glad över den här uppdateringen. Känns som att de äntligen gjort något vi önskar för länge. Ja! Något att göra bara. Det är amazing. Mm. Bara glad över att liksom känna så här, ja, men det här kan jag göra när jag loggar in utöver och köpa hästar och levla liksom. Mm. För det har ju varit det de har erbjudit innan. Jag har varit med hela liven, bra jobbat. Hoppas du har fått mycket ljus. Mm. Om du har varit i spelet också samtidigt. Mycket ljus, Anna. Jag hade typ 100 stycken nyss, tror jag. Jag kollade nyss. Och nu har jag 110. Jag har 348. Alltså du är så vild. Jag springer ju bara runt och samlar. Ja, det gör jag med, men jag samlar inte lika bra som du gör. Jag är så glad över att ta del av den här utvecklingen av spelet. Ja, jag tycker det var jätteroligt att vi fick se det här nya som de la in. För det är första gången vi får se den här typen av progress liksom. Mm. Och inte bara en ny ryktesfraktion, utan man kan faktiskt se sin egen utveckling med den nya fraktionen. Jag tycker det är jättekul. Så jag är väldigt positiv till den här överraskningen. Ett irrbloss! Vänta, nu blev jag så till mig så jag inte tittade var det tog vägen. Hallå? Där, hallå? Jag ser det. Jag ser det. Det kommer min häst för XP. Ge mig den. Tack. Men alltså, det här var det gulligaste. Och kaninerna. Oj, vilka stora kaniner. Jag har inte tänkt på innan. En väldigt fin outfit. Jag har kollat sen i bestreamen. Jag tittar lite på fantasins väg. Och level 6 längst ner. Då är det så här. Låser upp ett dagligt uppdrag som låter dig byta in mängder av ljus mot häst-XP. Oh. Nice. Nej men, oh. Stopp. Det är ett irrbloss. Jag fick hicka för jag blev så exalterad. Sådär ja. Jag fick skippa matten och engelskan i skolan för jag behövde åka till stallet för min häst hade skadats. Åh, jag hoppas att det gick bra, att det inte var något allvarligt. Typ ett litet såhär tramp i hagen eller någonting bara. Hur ofta har ni live? Alltså, ja. Och då, någon gång i veckan har det blivit nu på senaste tiden i alla fall. Mm. Vi har streamat, för det har ju varit ganska mycket, alltså vi har varit ganska bortskämda med ganska mycket att göra i onsdagsuppdateringarna, så har vi streamat dem. Och sen då så levlar vi. Åh, det är trippelövhög igen. Oj, oj, oj. Jag har ingen aning om vad som kommer finnas i vinterbyn, men överlag så verkar det som att de lägger till saker från tidigare år igen nu, för så var det ju inte förut. Men nu så verkar det som att det som har funnits tidigare kommer att finnas tillgängligt igen, för det är så de har gjort tidigare år. Varför åker den här så långt? Stanna då! Jag vill bara bita på dig. Så, vad har hänt hittills? Kom precis in. Ja, det vi har gjort i 4 timmar är uppdateringen och samla ljus. Ja. Så det är det som har hänt hittills. Bara jag som får irrbloss för alla puppor. I wish. Fast i och för sig, då skulle jag få springa så himla långt och jaga dem. Det kommer komma 2 nya hästar till vinterbyn i år. Ja, Starship har laddat upp en video på den på Instagram. Kanske på YouTube också, jag har bara satt den på Instagram i alla fall. Tror jag. Den var seta.
såg jag någon som red runt på en av vildhästarna här i skogen. Alltså man har kunnat köpa de hästarna innan. Ja. Så det är liksom inga nya hästar som kom idag, utan man har kunnat köpa dem tidigare. Ja. Undrar hur tävlingen på Silversongfloden kommer se ut nu när det är uppdaterat, eller om den ens kommer vara kvar. Det har jag inte ens tänkt på. Oop, aj. Just det. Jag hoppas ju den är kvar. Jag tyckte den var lite dryg. Alltså den är jobbig för att den är så lång. Det tar sån tid att göra den. Oj då. Jag vill bara massa XP till mina hästar, så jag är typ nöjd oavsett hur jobbig tävlingen är. Ska det vara någon ny vinterby i år, eller vad menade personen förut med någon spoiler? Ingen aning, jag har inte kollat på spoilers. Och jag vill inte att ni sprider spoilers i chatten heller, så jag har ingen aning. Vi får helt enkelt vänta och se. Förstås, jag har inte skrivit någonting om vinterbyn, vad jag vet i alla fall. Jag tog mitt irrbloss vägen. Vart försvann den? Jag orkar typ inte leta efter det. Men jag tror att vi kommer avsluta, Olivia, för jag behöver göra saker utöver det här. Oj. Ja. Jag behöver ta det är liksom, hästar och handla. Det är du som bestämmer. Jag är bara det. Ett bihang. Hör du? I min diktatur. Men det ska fånga ett irrbloss bara. Jag hittade ett annat irrbloss nu. Ska vi... Var ska vi samlas? Oj. Jag vet inte. Jag jagar ett irrbloss nu för att det var vilt. Hoppas en ny tävling i år tar tillbaka presenterna med bockarna, för det var roligt. Ja, alltså jag var inte jätteglad av de där bockarna. Jag tyckte de var lite jobbiga. Jag är typ vid sommarhuset. Om vi ska samlas... Jag var samlas... ju där nyss. Och vi ska samlas där. Jag kommer tillbaka. Nya observatorietävlingen borde vara mer värd i häst-XP. Med tanke på hur lång den är jämfört med förr. Så grejen är att jag tycker inte den tog så mycket längre tid. Alltså den har alltid tagit jättelång tid. Och den har fått mer XP nu. Den var inte ens värd 250 innan. Så det ändrade de relativt nyligen. Men jag tycker att alla tävlingar kan ge 300 XP. Jätteskönt. Kan man välja vilka tävlingar man vill göra också. Ska vi jag känner mig inte som mig själv bara för jag har bytt hår. Här kan vi stanna och avsluta. Den har väl 250. Ja, precis. Mm. Men den gjorde inte det innan. Den gav väl typ 125 eller något sånt då, tror jag. Ja. För att därför hoppade jag väldigt ofta över den, just för att den tog så lång tid och den gav lite. Hej, det var roligt att kolla på er stream. Det var jättekul att ni kom och att ni hängde med. Bra samlat. Ni har varit duktiga. Oj, oj, oj. Går det bra? Ja, jag tänkte att jag skulle lämna lite plats åt Eden. För hennes häst såg så himla intryckt ut. Det ser ganska nöjd ut. Skulle du kunna ha en hel stream som du bara letar efter ljus någon gång? Alltså, vi har ju typ gjort den. Jo. Men ja, det kan vi väl absolut ha. Ljusletar live. Ljus live. Så får vi bara hitta något kul att prata om och bara hänga, ja, lite. Det kan vara kul. Så tack så jättemycket för att du var med, Olivia. Tack för att jag fick vara med. Men tack så jättemycket för att ni kom också. Jag hoppas att ni får en jättebra dag. Lycka till med letandet och hej då. Adjö.